Okej. Då hör ni mig nu allihopa. Ja. Bra. Ja. Då hälsar jag er alla ledamöter och alla lyssnare och de som kikar på webben. Välkommen till dagens sammanträde. Mm. Vi ska börja åt att göra ett upprop. Och då lämnar jag över till Eva. Tor Tolander. Ja. Lars Hed. Ja. Daniel Arenholm. Ja. Mikael Wallin. Ja. Lisa Bergman Östman. Ja. Stig Eng. Ja. Karina Olsson. Ja. Edvin Östlundqvist. Har han inte anmält sig? Nej. Edvin Östlundqvist är inte närvarande. Finns det någon ersättare? Nej, det gör det nog inte. Ingen ersättare. Lasse Gradin. Ja. Per-Ola Wadin har lämnat förhinder. Ersättare Peter Åström. Ja. Magdalena Fagerhov har lämnat förhinder. Ersättare Viktor Barebe. Patrik Jonsson. Ja. Kent Hammarström. Ja. Ola Vigg. Ja. Anette Nybom. Ja. Erik Eriksson Noy. Ja. Sigbritt Persson. Ja. Mandy Eriksson Noy har lämnat förhinder. Ersättare Magnus Willing. Ja. Sven-Erik Sjölund. Ja. Oskar Lundin. Ja. Lana Gradin har lämnat förhinder. Ersättare Daniel Gunst. Ja. Petra Modé. Ja. Petter Bykvist. Ja. Ulrika Jonsell har lämnat förhinder. Ersättare Göran Tybäck. Ja. Sandra Bjälkelöv. Ja. Johan Norby. Närvarar inte. Inte närvarande. Ingen ersättare. Göran Persson var inte heller närvarande och ingen ersättare. Per Persson likaså. Inte närvarande. Ingen ersättare. Eva Andersson. Ja. Stefan Berg. Ja. Karin Wallin. Ja. Har samtliga nu blivit uppropade? Säger vi, ingen protesterar, så säger vi ja. Då, innan vi går längre in i dagordningen, så ska vi ha en del trevliga informationer. Vi ska börja åt att berätta för er att Daniel Arenholm har blivit man. Han har precis fyllt 50 år och det grattar vi honom för och ska skicka över en blomstercheck till honom imorgon. Grattis Daniel! Hör du mig? Jag får tacka så hemskt mycket. Tack, tack. Grattis. Vem är Edvin Kvist då? Vet jag inte. Ha, det var det första jag skulle säga. Och sen är det så att Stig också om en liten stund ska få ordet för att vi ska berätta vem som har fått förenings- och idrottsstipendiet. Ordföranden. Ja. Jag ser nu att Edvin Kvist har anslutit. Så okay. kan jag ropa upp honom? Ja, då gör vi det. Edvin Östlundqvist. Är du närvarande? Slå på mikrofon. Edvin Östlundqvist, är du närvarande? Jag ser att du är ansluten men vi hör dig inte och ser dig inte. Eva, här står det att gäster väntar på att få ansluta. Ja, ska vi se.
Ska vi se då, han är inte... I lobbyn då? Ja, står i lobbyn. Nej. Ja. Han är inne nu, säger han. Evin är ju inne, men han har mikrofonen avstängd. Edvin Östlundqvist. Här. Ingen kontakt. Nu hörde jag något. Hallå, Edvin Östlundqvist. Nej, hör inte. Han verkar ha ljud. Han är här, säger han, men han syns, du syns inte och du hörs inte. Han har ljudproblem, säger han. Ja. Men han hör oss. Ja. Vad gör vi då? Ja, det räcker ju inte. Nej. Vi måste ju kunna höra honom också. Och han får väl nyckla. Han får väl nyckla lite grann. Han kan prova att logga in igen och se om det funkar då. Det brukar kunna ändå då. Men det är lite konstigt för Ola Wig säger att han ser han. Det gör jag också. Okej. Har du kontakt med han, Karina? Ja, ibland. Ja, lite grann. Men kan du försöka prata med han eller ring till han? Fråga vad det är som är vajsing. För att han måste se oss och vi måste höra honom. Så är det. Han har lämnat konversationen, så förmodligen håller han på att logga in igen. Okej. Okay. Det står där på chatten. Då gör vi så att när vi är klar med de här inledande så får vi kontrollera om han är med oss då. Kan vi göra så? Ja. Ja. Okej. Okay. Då ska vi se. Ja, jag sa att vi skulle lämna ordet till Stig Eng så småningom. Men innan dess så vill fullmäktige premiera en del av de prestationer som är genomförda i den här kommunen under 2020. Och då kan jag säga att det är inte så lätt, för det är oerhörda prestationer som har genomförts. Men de absolut största prestationerna, det är ju de som jobbar och har jobbat i hemtjänst och ute på våra boenden. För de gör prestationer varje dag. Och de ska vi premiera på allra, allra högsta sätt. På vilket sätt vet jag inte än. Men de ska känna att vi anser att de är i högsta grad prioriterade och att de gör stora prestationer. För övrigt så ska vi ge lite prestationsgåvor till en kille som heter August Kvist ifrån Ilsbo som jobbar med tyngdlyftning. Och vad han vann törs jag inte säga, för jag begriper mig inte på tyngdlyftning. Men jag vet att det är tyngdlyftning i alla fall. Och sen ska vi komma ihåg Anna-Karin Nordin som ju gjorde en prestation när hon simmade runt Öland. Kan ni tänka er det? Fykatten. Usch, nej. Fantastisk prestation. Sen har vi en ung tjej från Bergsjö som heter Litea Karlsson. Och hon var med och tog SM i fotboll nu i somras. Grattis till henne. Och sen har vi en Jari Liten som kör rally och tagit SM-guld under året. Dessutom så har vi en konstnär som heter Jonas Pettersson från Hassela. Och han gör enorma prestationer som är så, vad ska jag säga, intelligent så jag begriper det inte. Men han har gjort en robot som innebär att man kan följa robotens instruktioner
och bli, själv bli en konstnär. Man kan måla på sin platta eller sin dator. Och man kan, det är en fjärrstyrd ateljéplats. Jonas har gjort väldigt många såna här fantastiska saker. Han är ju en fantastisk konstnär, men han kombinerar sitt konstnärskap med den nya tekniken. Och det är enormt roligt. Han är med och sätter Nordanstig på världskartan. Han har gjort jobb åt Australien också. Alla de här, August, Anna-Karin, Litea, Jonas och Jari, har varit med och sett Nordanstig på kartan. Det tackar vi dem för och gratulerar dem till deras prestationer. Och de kommer att få ett presentkort på 1 000 kronor som de kan använda hos de konstnärer och butiker vi har här hemma i Nordanstig. Grattis till alla dessa prestationer. Nu ska vi höra om inte Emil Kvist är med oss. Edvin Kvist. Edvin. Edvin. Ja, jag är här. Titta, där är Edvin Kvist. Hej Edvin. Hej. Kul att se dig. Hej. Ja, det gick bra nu då till slut. Fint. Precis. Då får vi konstatera att listan på fullmäktiges ledamöter har blivit en person längre. Och det har Eva noterat. Tack för det. Sven-Erik Sjölund begärde ordet. I vilken fråga, Sven-Erik? Ja, jag tänkte på den uppräkningen du hade. Jag hjälpte dig att ta fram en hel del av de här namnen. Ja. Prestationer, Jari Liten och med flera. Tror du missar kanske den som har gjort en bland de största prestationerna, Patrik Flodin? Han är inte skriven i kommunen, Sven-Erik. Jari Liten heller, men... Jo, det är han. Ja, ja, okej. Så är det. Ja, det var därför. Ja, precis. Mm. Tack. Och då. Ja, Eva begär ordet i en organisationsfråga som är nog så viktig för allihop. Varsågod Eva. Om ni har förlorad arbetsförtjänst för ikväll så mejla det till mig. Så för jag in det till personalenheten. Alla klara över det? Då kan vi vara beredda på att gå in i dagordningen. Och då går vi till val av justerare som står högst upp på vår dagordning. Och förslaget är Sigbritt Persson och Petter Bykvist. Om ingen säger någonting annat nu så anser jag de valda. Kan vi göra så? Ja. Då ska vi gå till allmänhetens frågestund. Karin, Stig här. Ja. Ska vi inte ta de här kultur- och fritidsledarstipendierna, eller? Jo, vi gör det nu då. Ska jag bara säga att... Det spelar ingen roll för mig. Nej, jag förstår. Justering av... Vi kan ta ett strax för när vi sträcker på benen, tycker jag. Ja, det går bra. Ja. Vi ska justera dagens protokoll imorgon eftermiddag 15:30. Och då frågar jag Sigbritt och Petter om det är okej. Det går bra för Petter. Det går bra. Bra. Då fastställer vi justeringstiden. Då ska vi gå till allmänhetens frågestund. Och då tror jag att jag ska börja att lämna över ordet till Carina Olsson som ska börja att svara på en fråga angående vattnet i Harmånger. Varsågod Carina. Tack så hemskt mycket. Nu har jag ju fått en annan fråga här som är nummer ett. Och det är ju svaret på den frågan som jag svarade på förra gången som inte man tyckte var tillfredsställande. Ja, men varför ska det vara ett för? Jag ber er att svara på vattnet. Okej, då svarar jag på vattnet först. Ja. Då är det en kvinna som heter Maria Hammarberg. Och hon funderar över då Naturskyddsföreningen som har gjort en undersökning om vatten i de olika kommunerna i Sverige. Det visar att vattnet i Harmånger har hög PFAS-nivå i sitt vatten. Enligt Mitt Sverige Vatten är nivån lägre än gränsen enligt Livsmedelsverket. Men för oss som bor i Harmånger och använder detta vatten känns det oroligt. Mina frågor är, vad är nivån?
Och hur ser handlingsplanen ut för att förbättra? Och vilka konsekvenser kan hög PFAS-nivå ge oss som bor i Harmånger? Då är det så här. Då ska jag svara på det. Nivån på vårt uppmätta värde i Harmånger, det ligger på cirka 30 nanogram per liter. Och gränsvärdet för det här är 90 nanogram per liter. Och i och med det så kan man dricka vatten som vanligt. För att åtgärder, det gör man inte förrän det överskrider 90. Och 90 nanometer. Och det är inte först du överskrider 900 nanogram per liter som man bör undvika vattnet. Är ni med? Ja. Bra. Och då är det så här också. Vi försöker ju hålla det så lugnt som, så långt ner som möjligt. Men jag kan också säga så här då. PFAS i dricksvatten. Svenskt Vatten välkomnar att Svensk Vatten är alltså vår branschorganisation. Vi välkomnar att Naturskyddsföreningen uppmärksammar problemet med PFAS i sin undersökning av data från vattenverk på 42 platser i Sverige. PFAS är tyvärr inte enbart ett dricksvattenproblem. PFAS förekommer dels i mat och som fisk, frukt och ägg, men även i en lång rad vanliga konsumentprodukter som handeln erbjuder på marknaden. Exempelvis kläder, kosmetika, spolglans, livsmedelsförpackningar och impregneringssprayer. Det är viktigt att notera att Naturskyddsföreningen uppger att vi får i oss den mesta mängden PFAS genom inandning och från mat. Ungefär 20% av den totala mängden PFAS vi får i oss uppskattas komma från vatten. Så är det. Och det var svar på den frågan. Det är svar till Maria Hammarberg. Mm. Vi ligger långt under gränsvärdet i alla gånger. Men jag antar att man håller kontroll på det. Det kontrolleras ju kontinuerligt hela tiden. Ja. Okay. Är det klart? Då kan vi ta nästa fråga, Karina. Mm, tack. Yvonne Sjögren hade en fråga till förra kommunfullmäktige, förlåt mig. Och hon är inte riktigt nöjd med svaret. Och då säger jag, allmänhetens frågestund. Det ska vara enkla frågor som går lätt att besvara. Och jag har svarat på frågan. Det gjorde jag på förra mötet. Sen har jag inte bemött alla åsikter och alla funderingar som hon har i den här frågan. Och det är inte en enkel fråga. Bemötande av hennes funderingar och tankar, det är liksom inte svar på en enkel fråga. Och en enkel fråga är det jag ska svara på. För då får jag sitta i 2 timmar och svara. Då kan man hoppas att Karina och Yvonne får möjlighet att träffas och reda ut de här svaren vid sidan av fullmäktige. Ja, absolut. För jag tror inte att det här liksom ska ligga på fullmäktige riktigt. Nej, det är riktigt. Okej, tack Karina. Varsågod. Då har vi inga fler allmänhetens frågor. Och då ska vi gå till punkt 2 som är ledamöternas frågestund. Och då har Kent Hammarström hört av sig och vill ha ordet. Varsågod Kent. Tack ordförande, ledamöter och åhörare. Hörs jag bra? Karina klagar på att jag hörde stålet tidigare. Men... det är okej. Nu hörs du bra. Nej, men jag har gått och funderat på det här lite grann under helgen och bestämde mig idag för att jag ska ställa frågan utifrån att det är en före detta kommunrevisor som var ute på sociala medier i helgen och antytt och väckt misstankar i riktningen att eventuellt jag och någon mer som också är engagerad i fiske eventuellt skulle vara. Han säger inte att vi är jäviga eller, utan han uttalar inte som på det sättet, utan mer att han antyder att det kanske skulle kunna vara på det sättet. Och anledningen till att jag tar upp det nu, det är för att
Det rör en motion som Carina Olsson har lämnat in som har varit uppe i kommunstyrelsen tidigare som vi hade en omröstning om där. Och samma motion ska idag behandlas i kommunfullmäktige. Och han pratar då utifrån att det finns då ganska många som är engagerade inom fiskeområdet som sitter i kommunstyrelsen och även då sitter i kommunfullmäktige. Och han uttrycker sig så här att, och nu citerar jag ordagrant av vad han har skrivit för någonting, att lämpligheten och till och med lagligheten kan ifrågasättas runt omkring det här. Och lämpligheten säger jag ingenting om, eller för att man kan vara mer eller mindre lämplig för olika saker. Men i och med att han blandar in lagligheten så vill jag ändå ställa en fråga till presidiet och kanske framförallt då huruvida de tycker att det är lagligt eller kanske lämpligt eller vad man nu ska säga. Och att jag deltar i den här punkten som ska behandlas tidigare eller senare idag då som gäller då ett inriktningsbeslut i fiskevårdsarbetet som man håller på med och den miljöarbete som vi håller på med. Vad gäller lämplighet så är jag väl förmodligen inte lämplig att avgöra huruvida jag ska vara med där själv eller inte. Så därför så frågar jag presidiet vad de anser om det här. Är det rent av olagligt kanske att jag deltar i det här? Och det är fler med mig i så fall då som har uppdrag inom fiskeområdena i kommun. För att om det skulle vara så, då får jag överväga i så fall att antingen så anmäla jävel och så får jag ju kliva av mina styrelseuppdrag då inom den ideella fiskeföreningen som finns då. För att ta bort sådana misstankar. Det var så. Ja, tack Kent. Vi ska absolut reda ut det här. Det ska Eva hjälpa oss med. Vi har en Tor Tolander som har begärt ordet. Men vad som bekymrar mig nu det är att Eva Andersson har blivit utkastad. Har vi Eva Andersson med oss nu? Då ansluter på henne bara. Inte riktigt. Ja, men Eva, vi hörde ju dig nu. Ja, hon sitter bredvid mig. Jaha. Ja, men då ska vi betrakta det som närvarande. Ja. Då så lämnar jag ordet till Tor Tolander först. Eller ska vi ta Eva först kanske? Jag tror vi tar Eva först som reder ut det här. Den här fiskevårdsplanen som kommunfullmäktige har tagit, och jag tror att det var 2015, den är ju som sagt antagen i kommunfullmäktige, och kommunstyrelsens arbete är ju att verkställa den. Det är ju inte någonting som Kent Hammarström eller med flera driver att vi ska verkställa de sakerna som finns i fiskevårdsplanen. Det är ju fullmäktiges uppdrag. Det finns en fullmäktige ledamot, Lana Gradin, som överklagade kommunstyrelsens beslut just med anledning av att hon ansåg att Kent Hammarström och Ola Vigg var jäviga eftersom de också hade uppdrag i ja, du får rätta mig Kent om det heter lokala fiskevårdsgrupper. Det är fiskeområden. Fiskeområden, ja, ja. Och det har blivit prövat i domstol. Och domstolen säger att det inte är jäv. Så att det har vi ju klarlagt svart på vitt. Det är inte jäv. Ja, då kan vi anse att det är avgjort, men jag ska lämna ordet till Tor Tolander ändå först. Varsågod Tor. Tack så mycket. Jag hade en annan fråga. Vänta lite då Tor. Ja. Vänta lite då. Då väntar jag tills du är klar med det här. Ja, jag vill bara säga att den här frågan som Kent Hammarström har ställt, den har fått sitt svar och svaret är att han och ingen annan heller är jävig i den här frågan. Så då klubbar jag på det. Och sen ska jag lämna ordet till Tor Tolander. Varsågod Tor. Tack. Jag skickade frågan på chatten också. Alltså, arbetet med att omstrukturera
Knarps skola har pågått sedan vecka 43. Och enligt det senaste vi har tagit del av så kommer den nuvarande organisationen och klassplaceringen troligtvis kvarstå som till kortast till i påsk. Men att flytta tillbaka eleverna är ju bara ett första steg i en process för att nå en fungerande och framåtriktad skola. Och nu 8 veckor in i den processen så borde det rimligen finnas en utvecklingsvision om vad vi vill att Gnarpskolan ska bli och hur den ska bli det och när vi förväntas att den är där. Så min fråga går väl till kommunen och eller utbildningsledningen. Så det blir väl Ola Wigg i första hand. Hur ser visionen för skolan ut på kort och på lång sikt? Tack. Tack Tor. Då ska vi se. Vi har väl Ola Wigg och vi har även Annette Nybom med oss. Men vi ska börja med Ola Wigg. Hör du oss nu så du kan svara på det här? Ja, om det nu går. Varsågod. Jo, men jag har ställt lite frågor till utbildningschefen själv också. Jag har funderingar över just det här. Och i dialogen där så har han ju förklarat att man jobbar ju aktivt med det här, men att det är ett förändringsarbete som tar tid. Och det finns dokument som de i verksamheten arbetar med. Så att det arbetet pågår och det har skickats ut information till vårdnadshavarna också. Vilken status, ja, en statusuppdatering hur läget ligger. Ja, jag vet inte om Anette har någonting att fylla på med. Ja, vi frågar Anette om du vill komma in. Ja, men jag kan komplettera lite. Jag tänker att vad ska jag säga, visionen som Tor efterlyser, det är ju det som är lagt som de 3 strategierna som man jobbar efter för skolans utveckling i Nordanstig. Och det handlar ju om att jobba med ledarskap. Det handlar om att jobba med hel skoldag, alltså få ihop fritids och skola och jobba för elevernas kunskapsutveckling, båda parter. Och det handlar om tillgänglig undervisning som innebär att alltså utifrån behov så ska man då ha den stöttning som man behöver i klassrummet. Och det gäller ju kanske lite mer intensifierat då i Gnarp att man jobbar med det. Men det är de strategierna som gäller där också. Ja. Då begär Tor Tolander, varsågod, ordet. Så sammanfattningsvis så är målsättningen med allt arbete vi gör i Gnarp nu att återgå till status quo. Det vill säga att få skolan att nå den nivå som övriga skolor ligger på. Att det finns ingen starkare framåtriktad vision för att göra någonting specifikt av en skola när vi nu har möjligheten när vi har flyttat bort eleverna. Punkt. Ola eller Anette? Jag vet inte riktigt vad du menar med det, Tor. Alltså att förlängningen av de här 3 strategierna är ju att utveckla och förbättra kunskapsresultaten på alla skolor i kommunen, inklusive Gnarp, eller i synnerhet i Gnarp, där vi har haft låga kunskapsresultat. Och så att jag menar, de här 3 strategierna är ju medel egentligen naturligtvis. Men inte desto mindre så är de ju grundläggande och förutsättningar för att komma vidare i ett utvecklingsarbete som pågår i Gnarp. Sen liksom i detalj kan inte jag redogöra, så är inte jag inne. Då måste man prata med då måste Thomas föredra i sådana fall. Okej. Ola har begärt ordet, varsågod. Ola Wigg. Ja, jo, men det är som Anette säger, de här 3 strategierna är ju i alla våra skolor. Sen är det ju ambitionen just med Gnarpskola, det är att bryta en negativ spiral som har varit. Och fortfarande är ambitionen att vi ska återföra klasserna så fort det är möjligt. Men verksamheten måste ju göra ett förändringsarbete. Där är det som Anette säger, att det är nog verksamheten själv som måste återberätta det på ett korrekt sätt.
Tack. Tor, inget mer? Kan vi lämna den frågan? Nej, tack så mycket. Tack. Någon annan av ledamöterna som önskar ordet? Icke så. Kan vi gå vidare i dagordningen? Svar ja. Då går vi till fråga 3 som handlar om coronaviruset. Och där ska vi få en redogörelse av Erik. Varsågod Erik. Tack ordförande och god kväll fullmäktige och lyssnare. Ja, jag tänkte dra en liten göra en dragning hur läget är med vår hantering av corona i kommunen. Vi kommer även få göra en liten fördjupning. Anna Finström som är medicinskt ansvarig sjuksköterska finns med idag också och kommer dra lite grann så man hör hur arbetet går med de bitarna. Ja, hörni, det är ungefär 10 månader vi börjar närma oss på den här pandemin. Tiden går fort. Vi har den första vågen som vi hade oss, den slog ju in lite mildare än den som har kommit som vi är mitt i just nu. Vi hade en smittspridning som var betydligt mindre än den som vi just nu genom lider i kommunen och en del andra delar runt om i Sverige. Under våren så hade vi mycket sjukskrivningar och sånt kopplat till att de nya reglerna som gällde att man ska vara hemma och så vidare när man har symptom. Men våran smitta, om man säger så, var ganska låg. Sen kom en sommar och vi klarades liksom igenom personalmässigt och kunde genomföra en semester. Sen under hösten här så började ju Folkhälsomyndigheten pekade ut ett antal scenarier som man kunde tänka sig att den här pandemin skulle utvecklas. Och inget av de här scenarierna som då blev utpekade blev så illa som det faktiskt är. Så det var väl kanske det som har varit det synda det här. Vi visste inte att det skulle bli så här illa som det blev. Vi har ju successivt ställt om våra verksamheter ännu mer och gjort med en rad med åtgärder. Och jag har ju dragit många av dem tidigare här under hösten. Vi är ju i ett skede nu där det är nästan tomt på alla kontor där vi som har möjlighet att distansarbeta gör ju det. Vi har den här typen av möten idag som ikväll. Så det är läget. Vi kommunicerar väldigt, väldigt mycket och försöker få folk att följa de olika rutinerna som ska finnas, eller hygien och distans till varandra. Utmaningen är ju över tiden att försöka hålla upp det här och det är väl kanske den största utmaningen som samhället ändå har, att försöka hålla de rekommendationer som finns. Det finns en trötthet i det hela. Vi måste hela tiden jobba mot det. Nyligen nu då så har vi har ju stängt ner verksamheten ännu mer. Det skedde ju en ytterligare nedstängning kan man säga av samhället i fredags som kom från regeringen där vi i vårt fall då stänger bibliotek. Vi stänger idrottsanläggningar för alla under en tid här nu till 24 januari. Plus de tidigare åtgärder som har legat nu då en tid. Vi gick även över till distansundervisning i de lite äldre åldrarna i vår grundskola. Så vi har fått till det. Då. Får vi se när vi kan köra igång med den igen. Då. Så det är ju liksom läget. Vi hoppas att vi får ner den här höga nivån vi har nu över julhelgerna. Och hoppas ju verkligen att folk tar sitt ansvar då och firar julen på ett sätt där man inte är så många helt enkelt. Med de orden så tänkte jag att vi ska göra den här lilla djupdykningen då och höra om Anna finns med här, Anna Finström. Så får du berätta lite grann vad du jobbar med. Ja, god kväll allihopa. Jag tänkte ju dra läge, alltså hur arbetssättet, hur vi har jobbat från i mars då, där det hela började och vi stod väl nästan med ett vitt papper då. Så den biträdande hälso- och sjukvårdsdirektören drog då igång en arbetsgrupp med olika professioner som smittskydd var med. Det var chefsöverläkarna från primärvården, Gästrikland och Hälsingland, vårdhygien och så vi MASA då från länets alla kommuner.
Och det var under den här tiden då var den smittskyddsläkaren då gjorde det arbetsunderlag som vi fortfarande arbetar med idag. Fast det har ju givetvis reviderats många gånger för vi nu har ju kommit nyheter. Eller vi har ju lärt oss under tidens gång att arbeta på lite olika sätt. Så att det här var ju också ett sätt att hitta ett samarbete mellan regionen, primärvård och kommunerna då, för att få till ett så bra samarbete som möjligt för patienterna i fokus hela tiden då. Och direkt efter de här mötena så sammankallar jag enhetscheferna, även de privata cheferna då, för att snabbt få ut informationen som kom från regionen då. Och om det hade kommit några nya rutiner då, på de här mötena då, och så att de snabbt kunde gå ut då, och säkerställa till personalen det här då. De här mötena hade vi 2 gånger i veckan ända fram till semestern med de här samarbetsgruppen då, och vi drog ner under sommaren då när smittspridningen gick ner då. Men vi har ju nu på sista tiden återupptagit mötena 2 gånger i veckan då, nu när läget har förvärrats i stort sett hela länet då. Och vi hade även möte med primärvården norra Hälsingland för att säkerställa då, att ha ett bra samarbete däremellan. Och även har jag haft lokala möten med primärvården här i kommunen då, för att hitta snabba arbetssätt och säkerställa att vi jobbar på ett bra sätt utifrån patienterna. Så att det har varit väldigt bra samarbete mellan gränserna under den här tiden. Så det är otroligt skönt. Och våra, alltså hela tiden, alltså det att handla om, det är ju att ha kunskap hos personalen om de basala hygienrutinerna. Det är ju det som fokus har legat jättemycket på. Vi är, Socialstyrelsen och KI kom ju med utbildningar, för vi kunde ju inte dra ihop till utbildningar heller. Det var ju samla stora grupper. Så som tur var så komma ju de här digitala möjligheterna då. Så där krävde vi att det skulle vara en 100% täckning då. Man fick skriva ut diplom från de här kurserna man gjorde då, så att cheferna skulle ta in dem och se att all personal utfört de här basala hygienrutinskurserna då. Och även att vi fokus mycket på att klä sig i skyddsutrustning som inte är något lätt. Men att, för att säkerställa det, för att just när du tar av dig den här skyddsutrustningen när man har jobbat med någon som är smittad, då är ju en risk att man kan bli smittad. Så det här har vi ju haft väldigt stort fokus på, att personalen ska ha kunnat haft kunskap om det här då. Och sen också då det här med att man stannar hemma när man är sjuk då. Just det här har vi också varit väldigt mycket jobba runt, att de är hemma när man hade minsta symptom. Som till en början ställde ju till det väldigt mycket, för vi hade ju inte provtagning i början när det här satte igång. Vi kunde inte provta personalen, så de fick ju vara hemma då. Så att det har ju underlättat väldigt, väldigt mycket nu på slutet. Man har ju nästan glömt hur det var då. Och sen är det ju också väldigt mycket arbetssätt som vi har jobbat med, just det här med kohort. På latin betyder ju avskilt, att man avsätter ju personalen då om man får någon som får symptom, att man misstänker, och att det är bara speciell personal då som arbetar med de här patienten eller den patienten då. Och de här ska ju, kohorten måste ju pågå i 48 till 72 timmar först. Det är också någonting vi har lärt oss under resans gång, det här med provtagning, att det var ju inte en självklarhet från början. Att man såg att man måste invänta den här tiden då för att säkerställa att man hittar virus då. För i början så var man ju provtagen nästan från dag ett. Men det har vi också lärt oss. Så det har ju, så det här med kohorttiden då har ju dragit ut lite då, eftersom man måste vänta de här 48 till 72 timmarna. Och sen är det ju ett provsvarsdag. Ofta får man ju provsvar på eftermiddagen dagen efter då. Och så att det här har vi jobbat mycket med, att lära personalen runt det här då. Och sen i somras infördes också en rutin då när man flyttar mellan olika vårdformer. Att man, om man bor hemma och ska in på SÄBO,
så kommer rutinen till att vi, då ska man också provta, först ett provtagning innan man flyttar och sen ett prov nummer två då, när man flyttar in, för att säkerställa att vi inte fick smittan emellan olika vårdformer då. Och samma sak när de kommer från sjukhus gör vi också fort idag då, att man tar ett prov på sjukhus när de lämnar och sen då när de kommer till Säbo eller Kortis då, så tar vi ett prov nummer två då, för att säkerställa att de inte är smittade då, när de byter. Och nu har vi sånt högt läge med smittspridning, så nu har vi även infört avskildhet, kohort på personer som har varit på sjukhus. Även i hemtjänsten var det från början att man inte behövde ta ett sånt här test nummer två, men det har vi infört nu där också för att säkerställa att vi inte får en smittspridning då just vid byte av vårdformerna. Så vi har höjt beredskapen ganska väl för att hitta om de eventuellt skulle kunna vara smittade då. Och sen i somras kommer också den här rutinen då om det här med source control, att vi har satt på oss ett visir då, eller munskydd. Visir var ju första som kom, för att vi som personal då, fall vi var symptomatiska och kunde smitta våra äldre, så att då införde vi det att alla inom kommunen då fick ha visir då. Då hade vi såna här flergångsvisir som man spritar då, och man jobbar både på Säbo och hemtjänst inom LSS med de här visirerna då. Men sen kommer det ju ett nytt förslag då från Folkhälsomyndigheterna att börja jobba med munskydd. Och där har vi infört i hemtjänst då, att man har munskydd som sån här source control då. Men sen då fick vi ju tyvärr in smittan då på våra två boende då. Och då förstärkte vi där med både munskydd och visir då, för att vi patientnära arbete för att ytterligare stärka upp den här säkerheten då. Och det är ett arbetssätt. Och sen har vi ju det här med screeningar då, som vi arbetar med. Om vi får en smitta, att vi börjar se att det börjar bli någon personal i en arbetsgrupp som har jobbat ungefär samma tid, så har vi ju en dialog med smittskydd. Och då kan vi screena då hela arbetsgrupper. Och vi screenar ju oftast då, då alla vårdtagare eller patienter då som... På ett boende då, så kan man ju ta en hel avdelning, eller ett helt boende. Och det här gör vi ju idag genom det här egenprovtagningen. I somras hade vi ju den här luftvägsmottagningen i Iggesund då, som vi hade till hjälp. Då. Men idag använder vi de här egenprovtagningarna så att vi beställer till apoteket då, så vi får ut dem där och hämtar och lämnar tillbaka där då. Men hela tiden under den här tiden så har vi haft turen att kunna provta våra patienter då, och det har ju varit tur med just det här att med personalprovtagningar och att det kommer ju igång, det var det strax före midsommar någon gång när de fick igång luftvägsmottagningen. Så det här har ju också förändrats, för i början då var vi masar som skulle sitta och hålla på med det här, att de cheferna ringde till oss då om vi hade personal och vi bokade in dem på luftvägsmottagningen, någonting som var ganska skönt, för man hade då en kontroll hur det såg ut i arbetsgrupperna och vad man kunde förvänta sig, att ifall man hade många som var sjuka då i en viss arbetsgrupp då. Men i dagsläget så går ju alla de här personalprovtagningarna genom 1177 då, som vanliga allmänheten tar sina prover då. Så att men cheferna har ju god kontroll på det här då. Ja, och sen i höstas eller i juni redan skulle vi börja med de här antikroppstesterna då. Men vi kom igång lite sent, så vi tog ju de här i höstas då. Började ju med start i augusti. Och provtog ju antikroppar på alla då som hade jobbat inom vård och omsorg. Även privata utförarna tog vi med där och kollade av då. Och det var väl inte så högt här i Nordanstig. Jag tror vi hamnar på 9% någonting. Ja, det var det jag hade.
Slå på micken, Karin. Åh, fasiken. Kanske, vi ska släppa in Karina Olsson, för jag tror hon har en konkret fråga. Karina. Ja, nej, jag har inte en konkret fråga. Jag vill bara säga så här, att jag är grymt imponerad av det jobb som ni har gjort. Och jag är otroligt imponerad av dig som har orkat åka runt på alla ställen hela tiden och gå igenom det här med basala hygienrutiner. Det är otroligt starkt av att klara det så här bra. Ja. Tack, Karina. Och då säger vi jättetack till Anna och till alla dina medarbetare för det jobb ni gör. Fantastiskt bra. Tack. Tack så mycket. Kan vi då lämna den punkten? Karina stänger av mikrofon. Då ska vi... Då ska vi gå till punkt 4 på vår dagordning, och det är information om dammtömning i Gnarp. Och då ska jag lämna ordet först till Ola Wigg, och sen ska vi höra om Stig vill komplettera. Ola, varsågod. Ja, tack. Jag har även Hans Åke med om det skulle behöva några fler frågor konkret. Men om jag börjar lite med det som har varit, så var det, gjorde vi en provsänkning av Hjälstadammen. Det är två dammar där i Gnarp, Hjälstadammen och Milsbrodammen. Då börjar vi med Hjälstadammen för att se vilka effekter det får, vad som blir påverkat. Och vi har ju även fått en utredning av en konsultbolag som har angett hur det skulle påverkas teoretiskt. Men när vi väl börjar med den här sänkningen då, så då visar det sig att det påverkas betydligt mycket mer än vad den rapporten sa. Så då avslutar vi den sänkningen. Och i det fallet så har vi ganska mycket, uppgifterna är ganska massiva, så jag tror att vi har ganska bra koll på hur det kommer påverkas. Förmodligen kommer vi inte behöva sänka den någon mer. De här sänkningarna är ju otroligt viktiga för att man inte gör någonting förhastat. Man verkligen vet vad som händer om man river ut de här dammarna som beslutet är. Och vad gäller sen Milsbrodammen, så är det ju i beslutet på i mark- och miljödomstolen, så är det ju att vi ska ha en nedsänkning i minst 6 månader. För att kunna säkerställa att vi vet precis vad som påverkas. Där är ju även vårt eget vattenområde i Sörfjärden. Men även i det fallet så visade det sig att det var en fastighet som varit påverkad som inte konsulten hade fått fram. Så då avslutar vi den, eller pausar den provsänkningen direkt. Och det är ju syftet med den här provsänkningen, det är att få fram vad som påverkas. Och eftersom vi har valt att säkra de här dammarna under tiden, så kunde vi helt enkelt bara stänga för luckorna igen så att, och höja nivån. Så syftet fyller ju sitt enda mål med att provsänkningen gör att vi ser hur det påverkas, och då kunde vi ju snabbt åtgärda det. Sen har vi ju dessutom, så snabbt det bara gått, har hjälpt de här personerna som har blivit påverkade. Jag tror alla som har eget vatten vet hur besvärligt det är när man förlorar det. Så att prioriteten har ju luggit på att säkerställa att man har fått tillbaka vattnet så fort som möjligt. Man har även kört ut kubiktankar där man har kopplat in i systemen i de här fastigheterna, så att man direkt skulle få tillbaka vatten under tiden som det tar innan dammarna återfår sitt normala flöde. Eller dammarna, brunnarna tänkte jag. Vi har ju några brunnar som vi visste skulle bli påverkade. De har ju fått ersättningsbrunnar redan före sänkningarna. Men det fokus har varit det att vi ska säkerställa att helst ska ingen enskild person behöva bli negativt påverkad.
det är ambitionen. Det är inte meningen att man bara för att man bor där omkring ska behöva få lida för den här sänkningen. Vad gäller Milsbro, det är ju fortfarande kvar i det läget och att vi har provsänkt en så kort tid så vi vet ju inte tillräcklig omfattning. Så där får vi se hur vi går vidare. Vi vet ju att det påverkas mer än konsultrapporterna visar. Men fortfarande är beslutet där att det ska provsänkas i minst 6 månader. Så att där måste vi gå vidare och se hur det ska göras. Vi har även under 2021 på oss att riva de här dammarna. Så att det kommer ju inte, enligt den dom som ligger, kommer ju inte hinna provsänkas i 6 månader. Så där kommer man måste göra någon ny ansökan om det är förlängning eller vad det nu kan vara. Eller om man hittar någon annan lösning på det här. Men oavsett så kommer det på något vis behöva ansökas någonting i domstol, skulle jag tippa på i alla fall. Men länsstyrelsen framför allt. Det är några fastigheter som har blivit berörd och de har ju fått hjälp så fort det var möjligt, men samtidigt det blir en irritation för de som tappar det här, så att ja, det tycker jag har varit väldigt trist. Och det är ju inte avsikten att någon ska bli drabbad, som sagt. Jag vet inte om vi ska gå igenom alla datum. Hans-Åke har alla datum som vi har gjort åtgärder. Jag tänker mer om den och frågor specifikt. För det är bra om man får ut information på alla frågor som kan tänkas. Ja, jag såg Hans-Åke att du har kartor och datum och sånt där. Får jag bara fråga Stig om du vill komplettera föredragningen någonting? Nej, Ola har ju beskrivit det här ganska tydligt då. Naturligtvis är vi ledsen över att det skulle få den här utvecklingen, för vi hade faktiskt förberett det här på många sätt för att det inte skulle få det här förloppet. Med hjälp av konsultutredningar och konsulter, och vi hade ju också då, som Ola beskrivit, förberett en del som vi var helt övertygade om skulle tappa vatten. Men i det här fallet så dök upp brunnar där vi inte på något sätt hade tänkt att det skulle uppstå. Så att ja, jag bara beklagar att jag fick det här förloppet. Men liksom, vi är ju medvetna om att det får vi gå väldigt försiktigt fram nu fortsättningsvis. Tack. Tack. Då vill jag höra med, innan jag släpper in dig Karina, så vill jag höra med Hans-Åke om du har någonting som du vill tillföra den här informationen. Du hade kartor och så? Eller? Ja, ordförande. Jag hade förberett en presentation, men Ola har sammanfattat det här, så att jag har faktiskt inget att komplettera med. Förutom att jag kanske skulle vilja visa en jordartskarta från Statens geologiska... nu står det still. Vad ut? Institut. Nej, det är ett U. Nej, det står stilla ute på mig. Men jag skulle kunna visa den så kan ni se lite grann om varför det här sannolikt dyker upp, det här som vi inte hade förutsett. Om ni vill det. Ja, tack. Då delar jag. Man bara hitta rätt dokument också. Det är bra. Mm. Där har vi något. Nej. Jo, där. Nu kommer det. Och det är den här kartan som jag tänkte visa. Där vi har, om ni ser min pekare, här nere har vi Milsbrodammen. Och här uppe har vi Gällstadammen. Och det som händer nu sannolikt, som konsulterna som vi har anlitat borde ha insett lite mer nu när vi ser det här i efterhand, det är att vi har en grusås som går längs hela vägen, alltså precis under vägen, så sträcker den sig med, det är den här gröna som ni ser,
Den övergår till en större ås som inte bara är en ås då, utan ett större område, alltså en gammal isälv som går då hela vägen ner till Sörfjärden och förbi då vattenverket där nere. Det som händer då sannolikt, nu ser det ut som här i västra Gällsta att det inte skulle vara någon sandås. Men den här kartan är framställd utifrån att man har tittat på höjder och på flygbilder. Och så har man gjort sannolikt och åkt bil och tittat efter vägen. Den här åsen går nog hela vägen. Och det som händer är att åsen och ån kommunicerar på flera ställen. Alltså den kommunicerar här vid den här bron, i närheten av ishallen och nedanför Gällstadammen och såklart också med Milsbrodammen. Vi hade ju trott då genom konsulternas hjälp då att man skulle påverkas upp till ishallen ungefär över det här området som jag visar nu då. Och kring Milsbrodammen skulle man påverkas bara norr om Milsbron eller väster om Milsbron och ner över den här ytan. Och där har ju vi installerat då mätpunkter, såna här divers som vi har i brunnar. Vi har gjort grundvattenrör och borrade rör där vi mäter. Men påverkan är ju långt utanför. Till exempel när vi gjorde provsänkningen här i Milsbron. Då påverkades den här fastigheten. Och det gick väldigt, väldigt fort. När vi provsänkte här i Gällsta, då påverkades den första som hörde av sig var den här fastigheten. Och det är ju faktiskt väldigt, väldigt märkligt. Men när man börjar titta på jordarterna och se hur det faktiskt förhåller sig och hur det kommunicerar med varandra, så kanske det inte är så konstigt. Hela marken lutar ju ut mot Sörfjärden här. Och det är klart att börjar man sänka i närheten så är det ju faktiskt längst upp på toppen här som man påverkas. När den här ägaren, nu kommer inte jag ihåg fastighetsbeteckningarna, men när den här då påverkades och sa att de hade märkt en sänkning med mellan 1 och 1,5 meter i sin brunn, då åkte jag själv dit på kvällen när jag åkte hem från jobbet och tittade, kröp ner då och tittade på nivån i vattnet, hur mycket den hade sänkts. Och det var mellan 1 och 2 decimeter som vattennivån hade sänkts. Ändå påverkades den där brunnen så himla mycket. Och det är sånt som vi inte hade kunnat förutspått. Så det var väl egentligen det jag tänkte komplettera med att det här är otroligt lynnigt. Men jag kan tycka att de här konsulterna vi hade inne då för länge sedan borde ha kunna förutspått det här lite mer faktiskt än så att vi hade varit mer förberedd. Jag har bett om ursäkt väldigt många gånger för de som har varit drabbade och alla, så gott som alla, har en stor förståelse för att vi inte gör det här och att vi för att jäklas med någon, att vi inte hade en förståelse för att det skulle inträffa den här stora omfattningen då av vad det blev. Det hade vi ingen aning om. Och det har de en stor förståelse för. Slut. Om ni inte har några frågor. Det kan hända att det kommer frågor. Men tack för den här informationen, Hans-Åke. Det där var ju lite spännande det faktiskt. Tack för det. Ja, jag kan se att Carina Olsson begärde ordet för ett tag sedan. Så nu lämnar jag ordet till dig, Carina. Tack för ordförande. Presidieledamöter och åhörare. Jag har en fråga. Den här konsultfirman som nu har gjort det här arbetet, och det är inte så otroligt länge sedan, jag tror det var 2018 när den här utredningen kom. Kan ha varit 2017, men jag tror det var 2018. Kommer vi att har vi skadeståndsanspråk på den här firman? För att de har ju gjort en otroligt undermålig utredning, skulle jag vilja påstå. De har ju inte ens tagit in det utredningsmaterial som redan fanns om det här området. Det har de ju inte ens tagit in och använt sig av som ett stöd i sitt arbete. Så därför funderar jag om vi har skadeståndskrav på det här företaget. Mm. Då ska vi, ja, är det du, Hans-Åke, som vill svara? Jag kan svara på en gång. Ja. Nu håller vi på att sammanställa det här materialet, alla mätningarna som vi har
Och det kommer vi att paketera ihop och sen kommer jag personligen att ta kontakt med den projektansvarige på den här konsultfirman. Dessvärre har ju de friskrivelse från allt ansvar och att det här är en bedömning och att det kan ske på ett annat sätt än den bedömning man har gjort. Så att vi kommer sannolikt inte komma så långt där, men vi kommer definitivt att ta kontakt med dem och visa utfallet, alla mätningar, och be att de förklarar hur det kunde bli så här. Varför kunde det vara så stor skillnad? Okej. Slut. Då frågar jag om det är någon annan av fullmäktiges ledamöter som har frågor att ställa till Ola, Stig eller Hans-Åke? Icke så. Ska vi då konstatera att vi har fått den information vi efterfrågade när det gäller dammtömningen i Gnarp och kan lämna den frågan på dagordningen? Svar ja. Tack Hans-Åke. Då ska vi gå till punkt nummer 5, men innan vi gör det så tänkte jag att vi skulle ta en bensträckare. Och när vi har gjort det så ska vi göra några trevligheter till. Men vi tar 10 minuter. Gå omkring och sträck på er och gör som katterna när de mår bra. Då sträcker de sig på. 10 minuter.
Då frågar jag om fullmäktige är redo att återuppta förhandlingarna. Ja. Svar ja. Vi är lika många uppkopplade som vi ska vara, så vi behöver inte göra något ytterligare upprop. Utan däremot så ska jag lämna över ordet till Stig Eng. Varsågod Stig. Ja, tack. Jag säger att årligen så ligger det under ledningsutskottets uppdrag att utse både en kulturstipendiat och ett föreningsledarstipendiat. Och det går till på det sättet att vi annonserar i Nordanstigan. I början på november kan vi väl säga, så pågår nomineringsprocessen under november månad. För att sen då ledningsutskottet då ska utse en av de nominerade i varje kategori. I år blev det så att jag hade inget ledningsutskott i december, så då fick ordföranden och vice ordföranden, alltså Ola Wigg och jag, uppdraget att utse vilka som skulle få de här stipendierna. Och det har vi gjort. Och vi har två kandidater. Och den första som jag tänkte börja med då är en kvinna i mellanvärlden som heter Mia Rydell. Hon har tilldelats kulturstipendiet för 2020. Och motiveringen är: som genom teater och film visar kulturens kraft och kreativa vägar för såväl ung som gammal i vår kommun. Hennes arbete har också skapat rum för andra kulturarbetare att synas trots den pågående coronapandemin. Hon är aktiv på olika sätt. Hon jobbar både inom skolan och hon jobbar också inom andra delar av vår offentliga verksamhet, plus naturligtvis i det privata livet också. Så hon är den som får det här stipendiet och det här diplomet då. Och stipendiets storlek är 5000 kronor i kontantkort kan vi säga. Och så får man ett diplom. Jag vet inte om jag syns er utan om jag vrider upp dem så här. Så ser de ut. Och det här var Mia Rydell. Och sen har vi också fått nomineringar till föreningsledarstipendiet. Och där har vi utsett en man som har faktiskt fått det stipendiet en gång tidigare. Fast då var vi på slutet på 90-talet. Han heter Ingvald Midelf och är aktiv i Älgered. Han har en liten egen anläggning som han har friidrott och friidrottsklubb i. Och det här driver han väldigt aktivt bland ungdomar och andra som vill använda hans kunskap och anläggning. Och det finns en motivering där också. För sitt snart 30-åriga engagemang i Nordanstigs friidrottsklubb, friidrottshallen i Älgered, där han fortfarande driver träning för barn. Hans gedigna kunskap inom friidrotten är oslagbar och barnen tycker att han är mycket snäll. Och det här har vi tilldelat honom och han kommer lika att få ett stipendium på 5000 kronor. Och så kommer han också få sitt diplom. Jag kommer nu att se till att de här också kommer till mottagarna till del. Troligen imorgon eller under onsdagen. Stort grattis till dessa personer. Tack. Då får de en applåd av oss. Ja. Tack, tack. Jag gjorde så här för jag tyckte vi skulle ha några fler punkter som var lite rolig på fullmäktige. Och det här har ju varit roligt. Inledningen var roligt. Och nu kommer det något nytt roligt och det är Petra som står för. Varsågod Petra. Tack. Jag tänkte höra med Eva Engström. Är du beredd med presentationen? Snart. Jag ska tala lite om talarstatistik igen.
Det är det som Karin tycker är så jätteroligt. Alla kanske inte tycker det är jättekul. Men både Karin och jag tycker det är roligt. Ja. Nu ser det ut som Eva är på G, tycker jag. Ja, bra. Nej. Det är inte många bilder, men jag ville visa lite. Det blir mer åskådligt när man ser bilder. Absolut. Och hon fick fram dem, men vi ser dem inte. Nu kanske. Så ja. Vad tjusigt. Vad bra. Håll kvar där. Ja. Jag tänkte börja med att säga det att anledningen till att jag gör det här, det är för att ett representativt deltagande av kvinnor och män i beslutsprocessen är en förutsättning för ett demokratiskt samhälle. Och det är inte jag som säger det, utan det står i CEMR-deklarationen, alltså den europeiska deklarationen för jämställdhet, som vi undertecknade 2007. Och även i Agenda 2030 så finns det ju jämställdhetsmål. Om vi börjar i det stora, så är vi ju 31 stycken folkvalda ordinarie ledamöter i det här fullmäktige församlingen. Och då är det 12 stycken som är kvinnor. Det är alltså 39% av ledamöterna som är kvinnor. Och 19 stycken är män, alltså 61%. Och den, om vi visar nästa bild då. Så. Den här bilden visar antalet inlägg som har gjorts under 2019 och 2020. Och den blåa linjen visar antalet inlägg som kvinnorna har gjort och den röda linjen antalet inlägg som männen har gjort. Och som ni ser så går linjerna ganska parallellt med undantag för våren 2019 då männen definitivt dominerade debatten. Men det är inget konstigt att männen har fler inlägg än kvinnorna. Men tittar vi, de är ju fler än kvinnorna. Men tittar vi närmare på statistiken så ser vi att kvinnorna, som ju är 39% av ledamöterna, har 35% av inläggen. Medan männen, som ju är 61% av ledamöterna, har 65% av inläggen. Och om vi går till nästa bild, så ser vi hur många kvinnor respektive hur många män som har varit uppe och debatterat. Och det här är ju en jättefascinerande bild, för att vi ser att det är i genomsnitt, det ser ju inte ni kanske, men jag har ju räknat ut det, så är det alltså 5 kvinnor och 8 män som går upp i talarstolen vid varje fullmäktige, som ett genomsnitt. Och det är alltså det är så otroligt. Så att det är alltså 42% av kvinnorna, alltså 42% av kvinnorna i fullmäktige går upp i talarstolen. Och 42% av männen. Alltså hur stora är oddsen för att det ska vara så jämnt? Det är häpnadsväckande, tycker jag. Men jag har också tittat närmare på hur många ledamöter, alltså hur många ledamöter som har varit uppe. Och så, för ofta är det ju samma personer som är uppe. Men då har jag sett det att, för jag har ju skrivit upp alla namn såklart, att det är 18 stycken olika män som har varit uppe och talat. Och det innebär att 95% av de manliga ledamöterna har varit uppe i talarstolen någon gång under 2019 och 2020. När det gäller kvinnorna så är det 100% kvinnor som har varit uppe. Men här blir det lite, alltså jag måste ju ha en brasklapp, för att jag räknar ju här bara antalet, och det kan ju vara någon tjänstgörande ersättare som har tjänstgjort och sådär. Så men det är i alla fall 12 stycken olika kvinnor som har varit uppe, och det är ju 12 stycken olika 12 stycken kvinnor som sitter i fullmäktige. Så att det blir ganska imponerande, tycker jag. Det här kan ju verka väldigt positivt, men betänk att på de flesta av våra möten så är det gamla vanliga gänget, om man får uttrycka sig lite vanvördigt, som är uppe och talar. Men som ni ser så är ju trenden positiv.
alltså med fler och fler som debatterar. Och det tycker jag ändå är positivt. En slutsats som vi kan dra, det är att det spelar roll hur våra partier sätter ihop listorna till fullmäktige. För det är ju inte riktigt 50% kvinnor och 50% män. Men vi hade kunnat vara det om vi hade, till nästa val kanske vi är det. Men jag vill skicka med till alla oss som sitter här. Alla vi som sitter här i fullmäktige är folkvalda. Och vi har en skyldighet mot våra väljare att framföra våra åsikter. Det är därför vi är valda. Och det vill jag också att ni tar med er. Om det är någon som har några frågor så får ni gärna ställa dem. Annars är jag färdig. Ja, Stig har en fråga. Shoot. Ja, nej men alltså... Vem har fått ordet nu? Förlåt. Stig Enger som har ordet. Ja. Nej, men jag ser en väldigt intressant statistik. För det ser så ut att när männen pratar väldigt mycket, då drar kvinnorna sig tillbaka lite grann. Ja. Och när kvinnorna pratar mycket, då håller männen igen lite grann. Ja. Man kan ju titta till exempel där på april, det måste väl bli maj någonting 2020. Då var männen väldigt aktiva, va? Mm. Med de som är röda. Men då var kvinnorna väldigt få. Det ser ut som vi tränger ut varann. Vi debatterar inte mellan könen. Eller? Det var bara det jag ville kommentera. Mm. Okej, tack. Då är det Carina Olsson. Ja, jag tänker så här. Det här mötet så var ju budgetdebatten. Och då var det ju faktiskt partiföreträdarna som gick fram och diskuterade i budgetdebatten. Och det kan ju förklara att männen då liksom är väldigt överrepresenterade där. Och sen kan jag säga att mötet innan det så var jag sjuk och det syns ju, för då gick ju också statistiken ner. Okej, nu ser det ut som om det är någon som har begärt ordet som jag inte kan se namnet på. Är Annette Nybom? Annette, varsågod. Ja, nej, jag tänkte bara säga det att jag tycker att det är intressant och det är jättebra att få en sån här liten inblick i hur det ser ut och hur våra möten går till. Så att jag vill bara tacka för den här korta föredragningen. Det är intressant att se och det är spännande. Och så får vi ju se över tid om det håller i sig eller utvecklar sig åt endera hållet. Ja. Det var bara det jag ville säga. Tack. Vi ska se till att hålla i den här statistiken under 2021 också, så vi får reda på i december hur det har sett ut. Tack Petra. Tack. Då ska vi gå tillbaka till våran dagordning som är punkt nummer 5. Utökning av kapitalinsats Kommuninvest. Och det tror jag är Stig Eng. Jag lämnar ordet till dig. Stig Eng. Ja, ordet här av. Tack, ordförande. Varsågod. Ja, jag kan kommentera lite grann när det gäller kapitalinsats Kommuninvest. Det är så att Kommuninvest växer väldigt starkt, både när det gäller antalet regioner och kommuner, men också volymerna. Och det gör ju att man måste utöka det kapitalet. Det här är ju liksom garanten för att banken ska vara kreditvärdig, både för de som lånar in men också de som sätter in pengar på annat sätt i banken. Och för att man ska kunna få låna pengar på olika sätt. Så att nu har man gjort om systemet. Vi hade tidigare något som heter förlagslån. Och de där förlagslånen var faktiskt en riktigt bra affär också, för man fick ju en bra procentutdelning på förlagslånen. Under hösten 2020 så löstes alla förlagslån in. Och därefter så går man in i det nya systemet. Så de pengar vi hade i förlagslån, de gjordes direkt om till den nya kapitalinsatsen. Plus då att vi kommer att utöka den här kapitalinsatsen upp till 1 300 kronor
per invånare fram till 2024. Och det innebär att det kommer, vi kommer ungefärligen att utöka kapitalinsatsen med nästan 1 miljon per år. Alltså ja, ungefär 1 miljon per år fram till 2024. Jag yrkar bifall till förslaget. Tack. Och det är kommunstyrelsens förslag. Karin, satt på ljudet. Ola Wigg, varsågod. Ja. Ola Wigg, hör du mig? Ola Wigg har inte mik nu. Måste jag ha ljudet på? Ja, visst det. Jag trodde det gällde alla andra. Ja, det är du som har ordet i alla fall. Ja, nej, men jag tänkte bara om det är någon webbtittare som inte vet vad Kommuninvest är, så är det ju en förening som är medlemmar i, som lånar ut pengar till sina medlemmar, kan man säga. Och det är inte bara vi här i Nordanstig som har stora investeringar framför oss, utan det är hela kommun Sverige. Så det är därför som det behövs mer kapital i den föreningen. Och det var mest det jag ville. För det är inte alla som känner till vad det är. Vi flesta i fullmäktige, vi känner nog till det, men och webbtittarna kanske inte alla vet vad det är för någonting. Men det är vår egen bank, skulle man kunna säga. Det är 951 000 som vi sätter in per år. Och det är inte en kostnad så tillvida, utan det är en kapital... vad heter det? En placering. Kapitalplacering. Ja. Så att jag vill också yrka bifall på kommunstyrelsens förslag. Tack för informationen. Nu har vi bara kommunstyrelsens förslag. Är det någon som har något ytterligare? Icke så, då frågar jag om fullmäktige kan biträda kommunstyrelsen. Svar ja. Då ska vi gå till punkt 6 som är justering av taxa för tobakslagen. Det är också Stig. Varsågod Stig Eng. Ja, nu ska vi sitta. Nu är ljudet på, va? Nu hörs jag. Ja. Ja, det här är en förändring. Det är faktiskt en sänkning av taxan på just när det gäller tobakshanteringen. Från 6 000 kronor till 3 000 kronor med enklare förändringar, som man säger. Att man ändrar styrelsens förändring, eller att man utökar på något annat sätt i själva verksamheten. Och det innebär att det kommer att bli en sänkning då. För vissa. Och varför sänker man då? Jo, för att det kräver inte så mycket arbete, så man kan inte motivera den högre avgiften i de här fallen när det är kompletterande handlingar för företagen som sådan. Sen när jag har läst det ytterligare en gång, så kan man nästan tolka på det sättet att om man är en butik som äger butiker i både, eller en affärskedja som äger butiker både i Nordanstig och Hudiksvall, så räknas de som i en gemensam kommun. Man kan nog nästan läsa handlingarna så, men jag är inte säker på att det har rätt där. Men i vilket fall är det en sänkning från 6 000 till 3 000 kronor. Och jag yrkar bifall till kommunstyrelsens förslag. Tack för det. Någon som önskar ordet? Det är ingen som protesterar emot sänkningar. Kan fullmäktige biträda kommunstyrelsens förslag? Svar ja. Kretsloppsplan. Nu ska vi höra på Ola Wigg. Varsågod Ola. Ja, tackar. Tidigare har den här då heta avfallsplan. Nu har man valt att döpa om man till kretsloppsplan, vilket stämmer bättre överens med den miljöplan vi har och Agenda 2030 och så vidare. Det är ju för att det ska vara en helhet och inte bara själva avfallshanteringen. I den här kretsloppsplan som är, jag tror han är 74 sidor, så han är lite mastig. Jag tycker han är otroligt bra faktiskt. Det finns mycket med. Han innehåller både mål och åtgärder och indikatorer för att mäta de här åtgärderna. Så han är otroligt genomarbetad. Men framförallt så är det ju just som det namnet låter, kretslopp. Så att det ligger allt från början till inköp.
att du ska styra om själva inköperna till, ja, du kan styra hur det ska paketeras och minska plast till exempel i paketeringen. Du ska även kunna kräva att det ska vara materialåtervunnet till exempel. Och det har även med nedskräpning att göra. Men en annan del som också finns med, det är ju kunskapshöjning. Det kanske är nästan det viktigaste, att alla vet varför man gör saker och hur man ska göra saker. Både allmänheten men även inom våra egna verksamheter. Och sen är det som sagt, det är ju genomförande och uppföljning, det är otroligt viktigt så att vi verkligen kan mäta att vi gör saker på rätt sätt. Och det innehåller den här. Det är lite svårt att lyfta ut delar, men det finns väldigt många indikatorer. Jag tycker att alla som har möjlighet skulle försöka sätta sig in i den här. Det är fascinerande läsning. Men sen är det ju även det att vi har 2023 så ska 60% av alla bostadsfastigheter erbjudas insamlingsplats för förpackningar och returpapper. Och det här kommer ju slå ganska hårt. Vilket innebär att det är positivt så tillvida att vi då inte i samma höga grad får de här i hushållsavfallen. Men det är lite jobb med det och försöka få till en sån insamlingsorganisation. Men det här är ju någonting som om kommunen tar på sig att göra här så ska det vara full kostnadstäckning. Annars är det ju förpackningsindustrin som ska bekosta det här. Det är ett väldigt bra dokument. Jag har läst den flera gånger och jag tycker det är någonting nytt varje gång jag läser som jag fastnar för. Jag tror det är det bästa dokument jag har gått igenom sedan jag varit aktiv. Som känns, ja, det känns väldigt bra. Så att jag skulle vilja yrka bifall till kommunstyrelsens förslag. Och det är att anta kretsloppsplan för Nordanstigs kommun 2021-2025. Samt att nuvarande avfallsplan som gäller till årsskiftet 2020-2021 ersätts med denna. Tack! Sven-Erik Sjölund, varsågod. Ja, ordförande och ledamöter. Jag har inget yrkande, men det är ett otroligt mastodont dokument. Alltså 75 sidor plus tyvärr 4-6 sidor beslutsunderlag också. Och det skulle ha varit intressant att fått en riktig genomgång av det. För det är ju mycket som jag har försökt läst. Kanske inte ordagrant hela, men det är mycket ändå som jag upplever är lite statsanpassat. Jag skulle vilja ha ställt några frågor, till exempel. Jag står på sidan 54 här. Står, jag vet inte, det är jag som kanske är fullständigt okunnig, men det står att senaste år 2022 utreda förutsättningar för vattenkran på stan. För att minimera plastanvändande. Och det står på fler ställen och det här med vattenkran på stan. Är det någon terminologi som inte jag förstår mig på? Det är en fråga. Sen står det, ja, jag har en hel del frågor. Jag förstår ju att du, Ola, kan inte svara på allt det här. Det står också att plasthandskar så ska man köra med, alltså återanvända plasthandskar. Vet jag inte vad man menar. Menar man bara att det ska lämnas i plaståtervinningen? Man kan väl inte mena att man ska använda plasthandskar flera gånger. Sen står det, reagerar jag på lite grann någonstans, jag har inte hittat det nu, men det stod att man skulle
sikta mot klimatvänligare mat i våra kök. Alltså kommunens egna kök. Klimatvänligare mat, då ska jag vilja ha en definition egentligen på vad man menar med det. Den frågan kan man ju diskutera, förmoda hur länge som helst egentligen. Det utesluter väl i alla fall grönsaker på vinterhalvår kanske, men vad vet jag. Jag skulle vilja veta vad man menar. Eller är det bara kött man inriktar sig mot, att man ska ha bort köttkonsumtion? Är det man menar med klimatvänligt, att man inte äter kött? Det kan ju vara så. Men det annars är det är ju väldigt mycket som kommer att, så småningom att beröra våra invånare i Nordanstig. Det med sortering av avfall och så vidare. Och jag är lite intresserad själv av de här frågorna. En reflektion jag gjorde nu, jag sorterar ju i princip allt. Och jag har hämtning tyvärr varannan vecka med ett 140 liters kärl, och det har väl de flesta. Och jag har upptäckt att om man sorterar och använder de här sorteringsstationerna som vi har utsatt runt om i kommunen. Så att man sorterar glas, plast, papper, tidningar, och nu finns det även möjlighet att sortera textil. Och ja, det blir inte mycket kvar alltså. Det måste bli otroligt mycket mindre sophantering i framtiden om folk verkligen sorterar. Jag har insett nu alltså på 6 veckor har jag kanske 2 kassar i soporna. Det enda man inte kan sortera det är i princip dammsugarpåsarna. De åker i soptunnar. Och så har man små barn, då förstår jag att blöjor är ett problem. Men annars, det är intressanta frågor. Och, ja, det skulle vara kul att haft en lite större genomgång av det här egentligen. Men, ja, jag stannar där och har inget yrkande. Så att... Tack Sven-Erik. Då är det Annette Nybom och därefter Karina Olsson. Varsågod Annette. Tack. Jo, dels så tänkte jag bara säga till Sven-Erik att det behöver inte alls bara, tror jag, handla om att undvika kött, utan det är lika mycket att till exempel använda sig av närproducerat för att minska transporter, eller att använda säsongens grönsaker istället för en import av grönsaker långt ifrån, till exempel. Sen det här med att vi får sopsorteringen i närheten av där vi bor. Eller i närheten där vi har våra soptunnor i princip. Det gör ju också att det blir ett starkare incitament, att det blir mycket tydligare hur mycket avfall som kommer ifrån mig. Och där jag också på ett annat sätt kan få upp ögonen för och minska det som jag konsumerar tack vare det. Jag vill i alla fall säga också att jag tycker att det här är ett otroligt genomarbetat dokument. Och det är jätteintressant att få hela bakgrunden som man får i början av dokumentet. Och sen då kopplingen till Agenda 2030 och så de olika aktiviteterna. Och sen inte minst hur det ska följas upp. För det är ju det som är så viktigt. Och att när man... Vi är bra på att formulera vad vi tycker att vi ska göra. Men sen, det man ofta missar, det är ju den här uppföljningsbiten. Så att det här blir ju ett starkt bidrag till hur vi kan hjälpas åt för att få ner belastningen på CO2. Så att jag vill också yrka bifall till det här och se fram med spänning mot det här arbetet. Hoppas vi får ta del av mer här framöver. Tack. Tack Annette. Då är det Karina Olsson och därefter ska jag lämna ordet till Hans-Åke. Varsågod Karina. Tack så hemskt mycket. Jag yrkar bifall till dokumentet. Jag ville bara förtydliga för Sven-Erik. Kran på stan. Det är ju en del i det här att man ska få människor att sluta och dricka buteljerat vatten.
man ska ha med sig sin egen flaska och så ska man fylla på den. Det finns ju typ brandposter och så här lite här och var. Man kan sätta upp sån och det är oftast i städer man gör det, tyvärr. Man kan alltså ha tappställen utanpå, till exempel utanpå kommunhuset kan man ha tappställe där man kan fylla på sin vattenflaska. Det är det som är kran på stan. Tack för upplysningen. Hans-Åke, kan du berätta någonting för oss? Ja, tack ordförande, ledamöter och åhörare. Jag har väl kanske inte så mycket att tillägga, men som jag skrev här så är ju den här framtagen då i Avfall Hälsingland där Hälsingland kommunerna finns med. Vi har haft ett brett deltagande där man har varit stort delaktig då från min verksamhet och teknik och hållbarhet, avfall och återvinning, kost och städ och plan och bygg. Vi har inte haft några deltagare från andra verksamheter och det kan jag tycka var faktiskt lite synd, men alla har haft möjligheten att lämna svar då på remissen som har varit ute. Vi har haft den här ute på en remissrunda från den 10 juli till den 31 augusti. Vi har fått en del synpunkter ifrån organisationerna då RISE och Länsstyrelsen. Ett 12-13-tal synpunkter som vi har svarat på och arbetat in i underlaget då. Det som ni har framför nu. Det som flera av er har sagt är ett gediget dokument det här. Det ligger mycket tid bakom. Och det är alltså en konsult som har varit med och gjort det här arbetet som inte gör så mycket annat än just sådana här planer. Och därav är den ju då väldigt välskriven. Ni som sitter i kommunstyrelsen har ju också fått en dragning av den här konsulten för 3-4 månader sedan, efter sommaren var i alla fall, som berättade hur framtagandet har gått till då. Ni i politiken har också varit inbjudna. Någon har deltagit. Vi hade ju gärna sett ett bredare deltagande från er. Det är ju en del i den här förankringsprocessen. Och det var som du sa, Anette, att det är ju då att få göra verkstad av den här som är svårigheten. Det är alltid med breda dokument. Men här föreslår man ju då, som står i tjänstutlåtandet, att det tas fram en grupp som ska se till att det blir verkstad av det här med 2 representanter från varje kommun som ska se till och följa upp det här så att vi inte tappar kontakten då med dokumentet, utan det här är, det ska bli verkligen ett genomförande av det här. Ja, jag har inget mer att tillägga. Jag har också läst den många gånger. Den är väldigt bra och välskriven. Och blir vårt rättesnöre kommande 5 år. Tack, Hans-Åke. Då lämnar jag ordet till Ola Vigg och sen är det Stig Eng. Varsågod, Ola Vigg. Ja, det plockar bort min. Det var ju, Anette tog de där delarna som jag tänkte säga. Det är just det med maten som Sven-Erik hade. Det är inte bara, nötkött är en stor påverkansfaktor som man behöver minska på. Men framförallt så är det ju att äta i rätt årstid. De odlade grönsaker ska ätas i de årstider som de finns. För att slippa frakta så långt. Plasthandskarna har jag ingen aning om faktiskt. Det vet jag inte hur det var tänkt. Tack. Stig Eng, varsågod. Stig Eng, slå på din mikrofon. Tack ordförande. Ja, alltså Hans-Åke säger politisk förankring i det här. Jag vet att när man började det arbetet så deltog vi ibland i medhälsingekommunerna ifrån politiken också. Men på senare tid känner jag inte till att det har varit någon förankring mot politiken i framtagandet. Men hur kommer det att bli nu när man ska ha 2 representanter från varje kommun framgent då för att följa utvecklingen? Blir det någon politisk representation i den gruppen? Tack. En fråga till kanske vem? Till Hans-Åke eller Ola? Hans-Åke? Ja,
på vilka eller vilka som ska finnas med i den här gruppen, det har jag faktiskt inget svar, utan det ska ju beslutas det. Och jag vet inte om det ska vara en blandning av tjänstepersoner och politiker. Så det kan jag faktiskt inte svara på. Men i det här arbetet då, så har det bjudits in flera gånger. Och vi har fått kritik från hela gruppen, från andra kommuner, för att det har varit politiker med ifrån de flesta kommunerna, men det har tyvärr inte varit någon deltagande från våran kommun i flera av de här mötena. Och jag stämde av ett tillfälle, så att det verkligen har gått ut inbjudningar, och det har det gjort. Men vi tar med oss det för framtiden. När det bjuds in så blir det upp till mig att gå och klappa er på axeln och säga att kom ihåg att svara och kom ihåg att vara med. För att vi har ett stort mejlflöde, och det kan vara lätt att missa. Och där tar jag på mig att försöka hjälpa till att se till att ni finns med när ni blir inbjudna. Ja, det är bra. Nu ska jag fråga, har Carina Olsson begärt ordet igen, eller vill du vara snäll och ta bort din hand i så fall om du inte har gjort det? Tack. Anette Nyborg har begärt ordet. Varsågod, Anette. Jo, jag tänkte bara säga det att jag vet i alla fall att vi, jag vet i alla fall att vi hade en dragning i pool för kanske ett år sedan eller så, med den här konsulten bland annat. Det kommer jag ihåg. Men så det var bara det jag tänkte säga. Okej. Någon ytterligare som önskar ordet? Stefan Berg, varsågod. Ja, så tack. Ja, jag hade bara några små funderingar. Jag tycker också att det är ett väldigt bra dokument, och jag har kikat igenom det väldigt noggrant och försökt att sätta mig in i många olika delar innan här också. Men jag tänker bara på några små saker om man tittar på tjänstutlåtande och sånt då, eftersom vi ska ha med i våra handlingar när vi får sådana inför beslut, både miljöpåverkan och ekonomisk påverkan. Framgår ju där att man kan få kostnadssänkande effekter av en hel del av de här bitarna. Men det står ju också att det kommer att behövas investeringar och att det behöver hanteras framöver. Och det har jag full respekt för. Men det är ju lite svårt att se hur de ser ut och hur stora de blir. För det är ett väldigt maffigt dokument som vi säger. Det är extremt många åtaganden. Eftersom den här går från global nivå ner på nationell nivå och sen ner på regional nivå och vidare ner på kommunal nivå. Så att det är väldigt mycket som man åtar sig att göra. Men det är bra, det ska vi göra. Och sen tänker jag också i den ekonomiska påverkan. Har man sett gentemot kommuninvånarna hur det eventuellt skulle kunna se ut? Kan det hända att det blir liksom avgiftshöjningar eller andra aspekter som gör att det faktiskt blir en belastning för kommuninvånarna? För de är ju inte med liksom på så sätt i själva det här underlaget och i arbetet, så att man liksom kan följa de bitarna, känner jag då. Men det var en liten grej jag tänkte på. Men jag har några frågor till då, eftersom det är en stor process och så, den har pågått under en lång tid. Och nu sa ju Hans-Åkare att några avdelningar har ju varit involverade då. Men tittar man på alla de åtgärder vi kommer behöva hantera mellan 21 och 25, så är det väldigt mycket. Och när man läser vem som ska göra vad, så är i stort sett alla verksamheter med i kommunen då. Det gäller ju liksom i stort sett allihopa, skulle jag vilja säga. Det är både utbildning och det är IT, det är fiberstad, det är renhållning involverad, det är kosten involverad, tillväxt och service, plan och bygg av åtaganden här, näringslivskontor, vård och omsorg har, teknik och hållbarhet har, utveckling och upphandling är med i processen, kommunikationsavdelningen är delaktiga och även kommunala bolag som till exempel Nordens riksbostäder och även VA-bolaget. Så jag tänker det är väldigt mycket aktörer och så. Under processen har man liksom påvisat någonting om hur man ser på att man ska kunna hantera det här inom sin befintliga organisation. Då. För att om man går in och tittar i dokumenten och kikar, så kan ni gå in på sidan 14 om ni hittar den eller får upp den. Så kan man se att själva syftet med planen då. Då har man ju konkretiserat ner i slutet på handlingarna där vad man avser och prioritera då. Och första punkten där är att man ska säkerställa att det finns personella resurser som kan driva och utvärdera arbetet. Så att det har man i alla fall
hittat i syftesbeskrivningen. Jag undrar om man har hanterat det i alla olika enheter så att man är tillfreds med de personella resurser man har. Eller kommer det här kräva väldigt mycket åtgärder fram till 2025? Var en fundering jag hade. För den kan jag inte heller läsa mig till i några av handlingarna eller alla bifogade dokument jag har plöjt igenom. Så att jag tyckte det var en relevant fråga i alla fall. Och sen har jag bara en till. Eller jag hade jättemånga till, men jag ska bara ta en till så att det inte blir så jobbigt. På sidan 33, när vi pratar om återvinning och återvinningscentral och lite sånt här, då benämner vi den här självservice återvinningscentraler. Och där ska man som besökare både genom identifiering och utbildning kunna få lämna sitt avfall. Och jag undrar bara lite grann hur man identifierar sig och på vilket sätt man får utbildning som man klarar av och sköta sina åtaganden. Jag lyckades inte klura ut det själv nämligen. Jag vet att vi ska kommunicera i hela dokumenten, men just den biten skulle jag vilja ha hjälp med. Men jag stannar där tror jag. Okej. Okay. Tack Stefan. Då ska vi lämna ordet till Carina Olsson. Varsågod. Carina. Tack Karin, ordförande presidieledamöter. Du frågade om en sak här Stefan som jag har hållit på att driva i några år. Det här med självservice i OVC:n. Och hur man identifierar sig där, det är att man får en liten plipp. Så att man då kan gå in på man kan köra in på återvinningscentralen när den inte är öppen. Och då identifierar man sig med plippen. Det kommer ju även att finnas förmodligen kamerabevakning där, för det finns det på andra ställen där man har den här modellen. Och den utbildning man får är att man får lära sig hur man ska lägga de här sakerna utan att det finns någon personal där. För att man ska kunna ha typ som ett dygnet runt öppet så att man kan åka dit när det passar. Det är det som, om man identifierar sig alltså med den här plippen. Precis som vi gör på kommunhuset. Tack Carina. Stefan vill ha ordet. Du ser klurig ut. Jaha, nej. Den bjöd jag bara på. Nej, jag vill inte säga något mer just nu. Men jag hade fortfarande om någon kände sig... Ja då. På den andra frågan. Ja. Vi ska höra med Hans Åke och Ola eller Stig om någon av er vill svara på någon av Stefans frågor. Ola, varsågod. Jo, men den här med personella resurser, den tror jag är relevant. Nu ser vi inte någonting just nu specifikt som behöver tillsättas, men jag är övertygad om att det kommer. Hela systemet kommer att bli dyrare. Det skulle jag bli förvånad med annars. Men den stora investeringen är ju den här med fastighetsnära insamlingen. Det här är ju någonting som vi måste genomföra på ett bra sätt. Det är inte fritt valt arbete. Sen hur man gör det, det är väl där kommunen själv kan avgöra. Men svar på frågan. Ja, i dagsläget är det ingenting som ser ut att driva upp kostnaden. Men jag är övertygad om att på sikt kommer att göra det. Det vore konstigt om man inte tar ett så mycket större miljöengagemang och det inte skulle kosta någonting. Även om vi ser att vissa delar kommer att bli billigare. Men jag skulle bli förvånad om det inte i något skede blir fördyrande. Tack. Tack Ola. Någon ytterligare? Icke så. Fullmäktige är redo för beslut. Beslutar då fullmäktige i enlighet med kommunstyrelsens förslag till kretsloppsplan? Ja. Ingen är däremot, så då säger vi att du har fullmäktige så fattat. Då ska vi gå till en motion som handlar om frukt på kommunens grundskolor. Och den motionen ska Annette Nybom svara på. Varsågod Annette. Tack. Jag bara bläddrar här febrilt i handlingarna. Det var så många papper i den här andra planen. Här har vi det. Mm. Jo, det är en motion som är framställd av Sverigedemokraterna via Sandra. Och man vill... Fast nu var det fel motion. Fel, vänta. I alla fall, man tycker att... man föreslår att... här, nu har jag rätt. Att det ska finnas fri tillgång till frukt på skolorna. Och vid den
utredning av det hela vad gäller kostnad så har man kommit fram till på utbildningskontoret att ungefär skulle motsvara 500 000 per år. Och ja, det finns ju inte budgeterat för. Men framförallt så menar man på det att idag, det är inte fri frukt som är det viktiga för barnen idag, utan det som är det viktiga att jobba med skolan, det är att barn rör på sig mer och det är att barn äter mindre socker. Och det är de områden som man ur ett hälsoperspektiv jobbar med. Och det finns exempel på att man jobbar med projekt inom rörelse som bland annat drivs av regionen. Och det finns, nu kommer jag inte ihåg vad det där projektet hette, som Lisa beskrev en gång på utbildningsutskottet. Ett annat i alla fall organisation som driver projekt vad gäller rörelse i skolan som också en del av skolorna är med i. Så därför har den här, har man föreslagit att den här motionen ska avslås. Tack. Tack för det. Då är det Sandra Bjelkelöf. Varsågod. Ja, jag säger som i kommunstyrelsen. Jag yrkar ju på att den här motionen ska bifallas. Så jag tycker fortfarande att det är viktigt att barnen får frukt på skolan. För de uppmuntras ju från lärarna att de ska ta med sig frukt. Både i förskoleklass och ettan. Och även att ta med frukt när de har, vad heter det? Utflykter med skolorna, och så vitt jag vet så ska ju skolan vara kostnadsfri, och det är den ju inte. Och då blir det ju faktiskt till och med så att det är barn som inte har med sig frukt som blir utan. Och vissa har frukt med, och så tycker inte jag att det ska vara, utan jag tycker att det är någonting som skolan ska stå för. Så att jag tycker att motionen ska bifallas. Tack. Okay. Tack. Då är det Annette Nyborn igen. Annette? Mikrofon ja, på. Ja, precis. Jo, Sandra. Förvisso är det så. Eller det är så här. En mindre kostnad får man be föräldrar att bidra med. Men inte generellt att det ska vara så att alltid, till exempel barn ska ta med sig frukt jämt. Om man nu har det varje fredag eller så. Huruvida det stämmer det du säger, det kan inte jag svara på. Jag tycker att det brukar vara väldigt väl förankrat bland skolans ledning och personal. Det här med att idag så kan man inte begära utgifter från vårdnadshavare i en särskilt stor utsträckning. Jag kan inte exakt vad man har för tumregel här i Nordanstig om just det. Men sen är det ju också en fråga om vad vi ska satsa våra pengar på. Och att då till exempel ta pengar ifrån det här med att satsa på motion och rörelse till att satsa på frukt. Det är inte det som man tycker är vettigt att göra. Utan det som är vettigt att göra, det är att satsa på de två sakerna som jag nämnde tidigare. Tack. Tack Annette. Då är det Erik Eriksson Noy. Varsågod Erik. Tack. Jag tänkte bara kolla. Jag tänkte inte prata någonting. Men det Sandra säger ändå, om vi nu ska säga det, så är det ju det som uppmuntras. Vi som nu har barn i skolåldern uppmuntras att dagligen skicka med frukt, mellanmål, tydligt varje dag. Alla dessa dagar de går i skolan. Så att argument att man inte får det, det faller ju på dig i så fall. Det skulle vara. Tack. Tack Erik. Då är det Sandra Bjelkelöf. Varsågod. Nej, men som Erik säger, det är ju så att lärarna uppmuntrar ju att man ska packa med frukt för att barnen ska orka med en hel skoldag. För det, barna börjar 8, ibland kan det dröja ända till klockan 12:01 innan det är någon lunch, och så länge orkar inte ett barn som går exempelvis från förskolan då till att börja i förskoleklass som är van att få frukt på skolan. Det är väldigt många timmar för ett barn, och sen att man då uppmuntrar föräldrar att ta med frukt, det tycker jag är fel, utan jag tycker det är någonting som
skolan ska stå för. För det är ju inte bara, alltså det är ju på alla skolor i Nordanstig att föräldrar uppmuntrar att, eller när lärarna uppmuntrar att eleverna ska ta med sig frukt. Så att jag anser att det är fel, utan jag tycker att det är någonting som vi ska stå för. Ja, så att jag yrkar fortfarande på att motionen ska bifallas. Tack, då är det Annette Nybom och därefter är det Patrik Jonsson. Varsågod Annette. Ja, jag kan inte gå i diskussion om, jag hör ju bara vad ni säger och jag kan bara säga att jag tar med mig den frågan och ska ta upp den med vår utbildningschef för att höra hur det ligger till. Sen är det ju så att det är ju inte bara att frukt, för barnen ska orka så kan det ju handla om mellanmål. Och det kan vara smörgåsar och det kan vara allt möjligt. Men att det inte ska bygga på att man skickar med det hemifrån. Det kan jag säga att så, det håller jag med dig om Sandra. Så ska det inte vara. Men jag tar med mig det här och ska höra hur det ligger till. Tack för upplysningen i alla fall. Ska vi se om Sandra och Erik är snälla och slår av sina händer. Då lämnar vi ordet till Patrik Jonsson. Varsågod. Ja, jag håller med Annette lite grann där om för det första måste det här är en fråga om motionen, inte om vad lärarna gör eller inte gör. Det har inte med den här frågan att göra. Det här är motionen om vi ska stå för frukten eller inte. Och då vore det ju bättre i och för sig att man tar en morot istället för frukt. Frukt innehåller ju en hel del socker och det sa ju Annette tidigt att det var ju inget bra att förespråka det som innehåller socker. Så att ska vi från kommun stå för någonting, då borde det vara morot i så fall, inte något socker. Men ingen frukt då. Det är både billigare och bättre med grönsakerna. Tack till Patrik. Någon ytterligare? Kan någon stänga ljudet? Sin mikrofon på som har en tv i bakgrunden som slår igenom. Ja, men nu tror jag varit bättre. Och jag har ingen ytterligare på talarlistan. Och då frågar jag om fullmäktige är redo för beslut. Och då säger fullmäktige ja. Då är det så att vi har två förslag. Vi har kommunstyrelsens förslag som innebär avslag på motionen. Och vi har Sandras förslag som innebär bifall till motionen. Är det rätt uppfattat? Ja. Svar ja. Då föreslår jag att vi går till omröstning. Och det gör vi genom att svara ja eller nej. Och då menar jag att de som biträder kommunstyrelsens förslag röstar ja. De som bifaller Sandras förslag röstar nej. Är det klart och uppfattat? Ja. Kan vi gå till omröstning då? Ja. Varsågod. Eva, varsågod. Ja. Tor Tolander. Ja. Lars Hed. Avstår. Daniel Arenholm. Avstår. Mikael Wallin. Avstår. Lisa Bergman Östman. Stig Eng. Ja. Karina Olsson. Ja. Edvin Östlundqvist. Ja. Lasse Gradin. Ja. Peter Åström. Avstår. Viktor Barebe. Avstår. Patrik Jonsson. Ja. Kent Hammarström. Ja. Ola Wigg. Ja. Annette Nybom. Ja. Erik Eriksson Noy. Avstår. Sigbritt Persson. Ja. Magnus Willing. Ja. Sven-Erik Sjölund. Ja. Oskar Lundin. Ja. Daniel Gunst. Ja. Petra Modé.
Ja. Petter Byqvist. Ja. Göran Tybäck. Göran Tybäck. Ja, vänta. Nu är mikrofon på, ja. Just det. Ja. Sandra Bjelkelöv. Nej. Eva Andersson. Nej. Stefan Berg. Jag ska alldeles strax svara, men jag satte upp handen direkt. Jag har bara en ordningsfråga. Varför gick vi till... Varför sitter alla och... Alltså, är det någon som har begärt votering? Eller varför sitter vi och röstar för? Jo, det är för att det är lättare. Nu genomför vi det här. Svara om du... Ja. Jag väljer att avstå i så fall. Okej. Karin Valdin. Ja. Har alla fått yttra sig? Svar ja. Då ska vi se. Då har vi justeringspersoner. Det är Sigbritt och vem har mer då? Petter Byqvist. Då har jag fått till 19 ja, 2 nej och 7 avstod. Kan det stämma? Och Petter Byqvist, samma uppfattning? Ja, han har samma uppfattning. Okej. Okay. Ja, stämmer bra. Du har fullmäktige beslutat med 19 röster att bifalla kommunstyrelsens förslag. Reservation. Sandra vill reservera sig. Det noterar vi, Sandra. Tack. Tor begär ordet då, tror jag, va? Tor, ja, där ser jag Tor Tolander. Vad handlar det om, Tor? Är det den här frågan? Det står i chatten ordningsfråga efter denna punkt. Så om det är efter denna punkt nu när vi har röstat så är det väl nu. Jag tycker att det är lite konstigt att vi byter. Jag förstår idén för ordförande med att byta röstningsförfarande nu. Men vi har röstat på flera saker innan med ett rakt förfarande. Att ändra förfarande bör försiggås av någon form av förklaring, anser jag. Punkt. Förklaringen är den att vi har inte haft någon annan punkt som vi har haft två förslag på här, utan vi har haft enbart kommunstyrelsens förslag, och då är det väldigt enkelt. Har vi två förslag, då är det inte enkelt att i det här systemet lyssna på ja och nej. Det är väldigt lätt att det blir fel, och därför vill jag göra så här. Tack, så då innebär det att vi kommer gå direkt till votering i alla kvarstående frågor då, alltså? Det beror på hur många förslag som finns. Tack. Är det bara ett så är det inga problem. Kan vi då lämna den punkten 8 och gå till motion och punkt 9 som är premie för goda studieresultat. Och där är det också Annette Nybom. Varsågod, Annette. Ja, det handlar om återigen Sverigedemokraterna Sandra som har motionerat om att vi ska premiera elever för goda studieresultat. Och vi har beskrivit, eller det är beskrivet i svaret här, att det redan, ja, dels att skolan jobbar för att stimulera alla elever utifrån de behov som man faktiskt har. Men att det också finns i samband med Nobeldagen en ganska utvecklad form av stipendieutdelning i de olika ämnena plus till en god kompis, det så kallade fredspriset, som man jobbar med redan idag. Så därför så menar man att det här redan finns och föreslår därför avslag på den här motionen. Då lämnar jag ordet till Sandra Bjelkelöv. Varsågod. Ja, jag yrkar ju på att den motionen ska bifallas. Jag tycker att allt som kan uppmuntra till bättre skolresultat är bra, så att jag tänker inte säga mer än så än att jag vill bifalla motionen och yrka på det. Tack. Någon ytterligare? Icke så. Då är fullmäktige redo för beslut. Då har vi ytterligare
samma situation. Vi har två förslag. Vi har kommunstyrelsens avslagsyrkande och Sandra Björklövs bifallsyrkande. Och jag föreslår att vi gör på samma sätt. Att vi genomför en omröstning och de som biträder kommunstyrelsen röstar ja. Och de som biträder Sandra röstar nej. Petra Modé, har du begärt ordet? Ja, tack. Jag föreslår att vi gör en försöksvotering först. Nej, jag ser inte alla. Så det går inte. Va? Icke. Att ropa. Om du hör att, det, att nej, men alla ropar... Alltså, om man gör en försöksvotering, då ska man ha ett överslag av händer i lokalen. Inte på det här sättet. Det är inte bra. Jag är rädd för att det inte är bra, för jag är rädd att jag inte kan bedöma. Och nu låt mig nu bedöma det här. Jag föreslår alltså att vi gör på samma sätt som nyss. Och att den som röstar på kommunstyrelsen röstar ja och den som röstar på Sandra röstar nej. Kan vi gå till omröstning? Ja. Var jag? Ta ner handen, Petra. Ja. Ta ner handen, Petra. Så. Eva, varsågod. Tor Tolander. Ja. Lars Hed. Ja. Daniel Arenholm. Avstår. Mikael Wallin. Ja. Lisa Bergman Östman. Ja. Stig Eng. Ja. Carina Olsson. Ja. Edvin Östlundqvist. Ja. Lasse Gradin. Peter Åström. Ja. Jag hörde inte vad Lasse Gradin sa. Uppfattar du det, Sigbritt? Ja. Nu hörde jag. Mm. Har ni uppfattat vad Peter Åström röstade? Nej. Då tar vi det. Bra. Viktor Barebe. Och då uppfattade inte jag Viktor Barebe. Men den person som har radio eller tv på måste antingen förflytta sig eller slå av ljudet, för det är omöjligt. Var det ett ja från Viktor Barebe? Ja, han sa ja. Ja. Jag sa ja. Patrik Jonsson. Ja. Kent Hammarström. Ja. Ola Wigg. Ja. Annette Nybom. Ja. Erik Eriksson Noy. Ja. Sigbritt Persson. Ja. Magnus Willing. Ja. Sven-Erik Sjölund. Ja. Oskar Lundin. Ja. Daniel Gunst. Ja. Petra Modé. Ja. Petter Bykvist. Ja. Göran Tybäck. Ja. Sandra Bjälkelöv. Nej. Eva Andersson. Nej. Stefan Berg. Ja. Karin Valdin. Ja. Har samtliga fått avlämnat sin röst? Så ja. Då ska vi höra vad Sigbritt och Petter säger. Ja. En avstår och två nej. Likaledes räknat hos Petter. Har du fått så? Ja. Okej, då har fullmäktige beslutat med 24 röster att kommunstyrelsens 25 röster att kommunstyrelsens förslag har vunnit laga kraft hos fullmäktige. Reservation. Sandra reserverar sig. Noterar vi. Tack.
Då ska vi gå till punkt 10 på vår dagordning som är en motion om att stryka ett tillägg i ett inriktningsbeslut om fria vandringsvägar i vattendrag. Och då ska vi komma ihåg att det är just den frågan som ska diskuteras och ingenting annat. Och jag ska lämna över ordet till Ola och Stig. Och vi börjar. Stefan Berg begärde ordet till någonting. Ja, jag passar på att begära ordet nu så att jag får prata efter att Ola och Stig. Aha, okej. Då noterar jag det. Ja. Ola Wigg, varsågod. Ja, tack. Nu har jag ljudet på att dela med. Jo, men då tänker jag att jag börjar med att yrka bifall till kommunstyrelsens förslag på att avslå denna motion. Den här motionen vill stryka tillägg i inriktningsbeslut om fria vandringsvägar. Och tillägget lyder, vid eventuella intressekonflikter ska dock i första hand miljöåterställning och förbättrade möjligheter till ökad biologisk mångfald prioriteras. Det låter ju såklart självklart att det är precis så man måste arbeta alla frågor som texten lyder. Så är det också, men det är även bra att det uppmärksammas så att alla vet vad som förväntas. Det är också ett tydligt ställningstagande att kommunen tar sitt ansvar vad gäller miljöarbete. Motionären är orolig för att miljönyttan ska gå före enskilda ägare av verksamheter i vattendrag. Ja, det hoppas jag verkligen att alla kan ställa upp på. Så måste det vara. Motionären tar specifikt upp vattenkraftverk. Och vattenkraftverk är ju ett extremt särintresse. Det är bara ägaren som har ett intresse som ska vägas på bekostnad av resten av kommunen och alla dess invånare. Men trots det så innebär inte det här tillägget att det skulle omöjliggöra denna verksamhet. Det innebär endast att man ska väga miljöåterställning och ökad biologisk mångfald mot andra intressen. Däremot kan det ju vara så att man måste göra åtgärder som främjar det här. Så därför yrkar jag bifall till kommunstyrelsens förslag och att avslå motionen. Tack. Tack för det. Vill Stig Eng kommentera? Ja, Ola har ju beskrivit ärendet ganska tydligt här tycker jag. Och jag yrkar också bifall till kommunstyrelsens förslag. Okej. Då lämnar vi ordet till Stefan Berg och därefter Karina Olsson. Ja, tack. Ja, jag ska väl se om jag håller min motion. Jag hoppas att ni tycker det. Men om ni inte tycker det så tror jag inte att ni kan muta mig. Men jag tänkte så här. Det är klart att det är en motion. Bara. Eller jag börjar med så här. Jag yrkar återremiss på det här ärendet och om så inte blir fallet så kan jag redan nu yrka bifall, hoppas jag att det är korrekt, men jag yrkar på återremiss i alla fall, och hänvisningen till min återremiss är att jag tycker att motionen har ett större sammanhang än att vi bara säger att vi ska förhålla oss jättespecifikt på det här, för motionen handlar ju om själva tillägget om det här, och det är ju baserat på inriktningsbeslutet om fria vattenvägar. Ursäkta mig Stefan att jag avbryter det. Du yrkar bifall på vad? Motionen eller kommunstyrelsen? Ja, förlåt. Nej, jag yrkar återremiss då. Jag börjar med det. Jag tror att jag är klar med den, för då ska vi säkert rösta om det och sen så kan jag säga vad jag tycker. Återremiss, tack. Det är okay. Det jag yrkar på. Ja, tack. Vad jag tänker är så här att om man tittar då på det här tillägget så är min bedömning att om man tittar historiskt sett och om man tittar framöver så tror jag att tillägget möjliggör att man fortsätter att bedriva det här projektet så som man har gjort innan och så som man har valt att göra idag. Och min bedömning är att om man kvarstår med det här tillägget så är det en stor risk eller en överhängande risk för att det här är kostnadsdrivande med en massa kostnader som vi inte vet om. Och varför jag yrkar på en återremiss är att jag inte är så förnöjd med tjänstutlåtandet om jag ska vara helt ärlig. Jag har vissa synpunkter för att alltså, man beskriver det som miljöskadlig vattenverksamhet. Då, och ja, det är ju en korrekt bedömning beroende på vad man väljer att titta. Det finns ju andra ganska trovärdiga instanser
eller andra som har en avvikande åsikt där, så att jag delar inte den bedömningen. Och sen tänker jag att när man tittar vidare, som jag nämnde förut, så ska man ju ha en miljömässig påverkan och man ska ha en ekonomisk påverkan i sina tjänsteutlåtande eller beslut som är av större karaktär. Läser jag det som ni har att ta ställning till idag, så borde jag ytterst obekväm om jag satt som ledamot i fullmäktige och bara köpa hela den här förklaringen. Miljömässiga påverkan, och det är att vi arbetar efter Agenda 2030, och det har vi fattat beslut om, och det tror jag alla är medvetna om att vi gör, och att det då stödjer detta, och sen att vi har ett ansvar mot kommande generationer. Jag ser inte riktigt att det är en bra skrivning för en miljömässig påverkan i det här tjänstutlåtandet. Ekonomisk påverkan, där har vi ingenting med. Vi skriver i dagsläget ingen ekonomisk påverkan. Jag tänker dagsläget pratar vi säkert om idag, men tittar vi historiskt sett och fram till igår, så är min bedömning, och den är nog ganska reell också, att det har varit en ganska stor kostnad som kan härröras till det här tillägget. Och tittar vi från och med imorgon och framöver, så är jag ganska övertygad om att det kommer fortsätta. Men jag vet ju inte det, och det vet inte ni heller, för jag har ju krävt en redovisning av kostnaden för det här ungefär vid tre tillfällen på kommunfullmäktige, och varit snäll och sagt att jag bara ska göra det en gång per år. Men jag kommer börja från och med nästa möte och göra det varje fullmäktige. Och jag har även krävt det här i kommunstyrelsen vid flertal tillfällen. Så att den återremiss yrkar jag på, men om alla andra verkligen känner sig bekväma, vilket jag hoppas att ni verkligen inte gör, så borde ni stödja den i ett första skede. För att känna er väl förankrad i att kunna gå vidare med att bara avslå en motion som har en stor betydelse för kommunen och våra gemensamma pengar framöver. Tack. Tack för det. Då är det Carina Olsson och därefter Sven-Erik Sjölund. Varsågod Carina. Tack så mycket. Ja, som ni förstår så kommer jag att yrka bifall till min motion. Och det gör ju jag på de grunder som jag ser. Idag så har vi diskuterat ärende. Vi började med det faktiskt. Och det handlar om brunnar och tömning av Gällsta och Milsbrons dammar. Det här tillägget, om ni läser tillägget och sätter er in i det, då ska de här dammarna tömmas och rivas ut. Kosta vad det kostar vill för människor som bor i närheten. Vad är miljönyttan med det? För den ska gå före allt annat, även privatpersonernas vattenbrunnar. För det är faktiskt det som står i tillägget. Vid eventuella intressekonflikter ska dock i första hand miljöåterställning och förbättrade möjligheter till ökad biologisk mångfald prioriteras. Det är exakt det som står. Och det är därför jag vill ta bort det här. För det här gör att vi kan liksom inte säga att nej, vi ska inte riva ut de här dammarna, för det blir för mycket påverkan för de som bor omkring. Det blir för dyrt för oss att göra brunnar åt alla människor. Ja, men det står ju det här, vi ska göra det. Ni måste läsa vad som står och förstå vad som står. Jag har absolut ingenting emot biologisk mångfald, och jag förstår att man ska ha det. Det är inte där det handlar om. Det handlar om det här tillägget. För sen står det också så här. Man ska också tänka sig då att man ska återgå till det som var förr. Ja. Vad är förr? Vad är naturliga? Ska vi gå 100 år tillbaka i tiden? 200 år? 400 år? När ska vi säga varför? Det har jag också frågat om mycket. Men jag yrkar fortfarande bifall till motionen på de grunder som jag just har beskrivit. Tack. Tack för det. Då är det Sven-Erik Sjölund och därefter Ola Wigg. Varsågod Sven-Erik. Ja, ordförande, ledamöter och eventuella lyssnare på webben. Stefan och Carina har ju sagt egentligen vad som behöver sägas i den här frågan. Men jag yrkar definitivt bifall till den här motionen. Och jag hoppas verkligen att det här innebär startskott, eller vad som kallat för att omvärdera hela det här fiskeprojektet. Alltså, det håller ju på fullständigt, går överstyr. När det här initialt presenteras, då skulle det ge, ja, jag tror det var ungefär 40 miljoner per år intäkter för kommunen genom fisketurism. Bara Harmångersån skulle ge 30 miljoner intäkter. Vilket många ifrågasatte ju redan då.
Och jag kanske missuppfattar det. Det kanske skulle kosta 40 miljoner per år för kommunen. För det är ju på väg att göra, kan man nästan påstå. Först köpte vi 2 vattenkraftverk i Gnarp för 4,7 miljoner. Vi skulle få bidrag till det. Ja, kravet för det bidraget är ju att de ska rivas ut. Annars får vi inget bidrag till det inköpet av de här vattenkraftverken. Sen har vi haft en process när det gäller Vade som har väl kostat några 100 000. Eller jag vet, ingen aning. Vi har inte fått någon redovisning. Stefan Berg har ju efterlyst redovisning på det här projektet i åratal och inte fått någonting. Sen har vi konsultkostnaden här som vi diskuterar när det gäller sänkningen av dammarna. Hur mycket var det? Och till vilken nytta? Sen har vi hundratals med mantimmar alltså på kommunen som har gått till det här projektet. Och som inte har gett ett enda öre tillbaka. Och kommer inte att göra heller. Och jag blir faktiskt upprörd när man hör, när man hävdar att verksamheten i våra vattendrag, att det innebär en ekologisk katastrof. Det säger älvräddarna bland annat. Och vi, eller kommunledningen, säger att det är en miljöskadlig verksamhet som man har i de här vattendragen. Det är ju fullständigt historielöst att hävda det, anser jag. Tvärtom så producerar de här vattenkraftverken förnybar, reglerbar, fossilfri och framförallt billig energi. Dygnet runt, årets alla dagar. Och de här vattenkraftverken, eller ja, det finns 2100 vattenkraftverk tror jag det är i Sverige. Ja, 1900 är små vattenkraftverk av dem. De här är ju grunden, har ju varit grunden för hela vårt välstånd. Vad skulle alternativa vara? Kolkraftverk som vi har sett i Polen och Tyskland och där vi inte har funnits vattenkraft. Vi har ju haft en otrolig konkurrensfördel genom vår vattenkraft. Och det ska vi vara stolt över. Och det är ingen ekologisk katastrof. Det innebär i de här mindre vattendragen. Och vad händer då miljökonsekvenserna vid en utrivning? Vad händer uppströms? Med de våtmarker som då töms och de biotoper som finns uppströms de här och som har funnits, som Karina var inne på, i hundratals år. Hundratals år har det funnits dammar i de här vattendragen. Det börjar med kvarnar, sågverk och så vidare. Sen i slutet på 1800-talet gick det över till elproduktion i de här vattendragen. Så det, ja, jag blir brydd. Alltså, jag hoppas verkligen att det här innebär att vi startskottet, som sagt, bara för en omvärdering av hela det här projektet. Som håller på att gå överstyr. Det måste ni inse. Och det, ja, därför yrkar jag med beständigt bifall till den här motionen. Ja, tack Sven-Erik. Då är det Ola Vigg och därefter Magnus Willing. Varsågod Ola. Ja, tack. Karina säger att man med det här tillägget måste riva ut alla dammar utan att det går att göra någonting annat. Det finns liksom ingen sanning i det. Det är helt felaktigt. Utan miljöhänseende ska gå före det enda det står. Det ska vara ett viktigt perspektiv i det hela. Det finns ingenting som betyder det att man måste riva dammar. Det går ju andra åtgärder. Sen självklart vill man ha så bra åtgärder som möjligt. Det borde ligga i allas intresse. Motionen handlar om det här tillägget och endast tillägget. Och den tillägget, han säger att vi ska värna om miljön. Tack. Då är det Magnus Willing. Varsågod. Ja, tack.
nog för att vi har hamnat lite utanför i själva motionen, men problemet är just att jag ska ta från början. Det problem jag upplever med att ta beslut i den här frågan just nu, det är att gå faktiskt inte ta ställning till hur tillägget faktiskt påverkar originalunderlaget. För att det inriktningsbeslut för fria vandringsvägar för fisk i Nordansvik som faktiskt togs 2017 finns inte på hemsidan eller i assistenten att som ledamot ta del av. Jag har ingen aning om vad det övrigt står där. Det går inte att få fram. Jag upplever det ett problem. Det blir problem för att jag vet inte, diskuterar vi fria fiskevägar, diskuterar vi miljö, alltså att vi ska återställa naturliga miljöer för att det finns onaturliga hinder på ett annat sätt. Alltså är det miljösynpunkt eller är det för att locka fler turister som ska hit och fiska? Alltså det är så lätt att sväva ut just nu för att det känns hela tiden som att det är två olika frågor vi diskuterar. Och därmed så jag är faktiskt... Jag yrkar faktiskt i det här fallet återremiss också. Och att vi faktiskt får med rätt underlag. För att just nu, så vad tar vi ställning till? Det syns i protokollet att det här finns till, att det här tilläggsförslaget finns med. Men det står ingenting av original, vad som står i original i övrigt i beslutet. Tack. Tack. Då är det Kent Hammarström och därefter Carina Olsson. Varsågod Kent. Ja, tack ordförande och ledamöter. Jag tycker som sagt att det här börjar dra iväg riktigt ordentligt. Det är som vanligt alltså när vi börjar diskutera det här, för att vi måste titta vad motionen handlar om för någonting. Motionen handlar om att stryka ett tillägg, bara ett inriktningsbeslut, ett tillägg. Det handlar inte om huruvida det är reglerbar kraft i de här vattenkraftverken som finns i Gnarpsån, eller för det finns ingen reglerbar kraft i dem eller det. För då vet man inte vad vattenkraft handlar om, eller? Och sen att Carina er plötsligt börjar blanda in brunnar och blanda in hur det var förr och hur det ska vara nu, och om det är 200 eller 300 år sedan tillbaka i tiden. Det har inte med saken att göra. Hon har skrivit en motion och hon har argumenterat för den här motionen i sin text, och det skriver hon precis det som Ola lyfter inledningsvis. Och läser man det hon har skrivit och det hon lyfter som argument, så handlar det mer, tycker jag, om jag ska tolka det hon skriver, att hon värnar hellre och främjar hellre vattenkraftsproduktion och elproduktion, och att man ska stå tillbaka med miljöåtgärder för att de ska ha företräde. Det där handlar om, tycker jag. Och för mig så handlar det om att man måste kunna lösa sådana här saker i samförstånd. Det måste finnas utrymme för fler än de som bedriver elproduktion och de som dämmer av totalt och faktiskt förstör den biologiska mångfalden genom att ha de här dammanläggningarna. Man måste kunna enas om att göra det bästa möjliga av situationen. Det handlar inte om att man ska förstöra och omöjliggöra för någon. Man måste kunna samsas om utrymmet helt enkelt. Och för min del så handlar det här inte om att man bara ska liksom främja för sportfiske och de bitarna. Eller? Det handlar om en miljöåterställning, och det handlar framförallt vad jag tror är bäst att använda våra naturresurser på för sätt för att det ska gynna våran kommun. Och då kan man inte börja riva ut dammanläggningar och torrlägga brunnarna för folk. Det är en självklarhet för mig det. Men framförallt så tycker jag att den här diskussionen som vanligt svävar iväg i en massa känslor till höger och vänster. Så, och den här motionen finns nedskriven. Vi kan ta en omröstning om motionen ska röstas igenom eller avslås. Och sen så kan man lämna in en ny motion utifrån det som Stefan eller Sven-Erik argumenterar för det här, tycker jag, i så fall. Tack! Tack Kent. Då är det Carina Olsson, därefter Tor Tolander. Ja, jag har tagit ner min hand i och för sig Karin, men jag kan säga så här att... Karin? Ja, Eva. Jag vill prata. Nej, men vänta nu. Det är Carina och sen är det Tor Tolander och sen är det Eva Andersson. Ja, jag har varit på väg gång tidigare, men du har glömt bort mig. Nej, det har jag inte. Herregud. Nu är det Carina, varsågod. Ja, jag ska säga så här. Kent, det var ett exempel jag tog. Och om du har ju läst hela dokumentet.
Det har inte alla gjort. Och då förstår man också varför jag anser att tillägget är onödigt. Jag har ingenting emot fria vandringsvägar. Men jag kan inte se att miljönyttan alltid ska vara prioriterad. Vilket faktiskt står i tillägget. Det är det jag inte vill att det ska stå kvar. För jag menar, hela dokumentet utgår ju från att man ska ha fria vandringsvägar. Men när miljön säger någonting annat, då är det då man ska prioritera, alltid prioritera miljön som tillägget säger. Det är det jag inte tycker är helt okej. För jag har ingenting emot dokumentet som sådant i princip. Men alltså själva tillägget gör ju att man låser. Jag får kort replik på det där bara, Karin. Ja, kort. Ja. Då tycker jag du ska omformulera motionen din så att man inte kan göra de där tolkningar i den att du hellre främjar vattenkraftverksamhet framför återställning och framför biologisk mångfald och att kunna öppna upp vattenvägarna. För då tycker jag motionen är tokigt formulerad. För jag har inget problem med att ändra det tillägget, men man måste formulera sig på ett annat sätt i så fall. Tack. Är du klar, Karina? Vill du säga något mer? Ja, jag skulle bara vilja säga så här att hade man läst hela den här akten som det handlar om, då har man förstått varför jag vill ta bort tillägget. Då lämnar jag ordet till Tor Tolander och därefter är det Eva Andersson. Varsågod, Tor. Tack, ordförande. Ja, jag håller inte med din analys, Karina. Därför att det är inte alls så självklart, och för den andra biten, i första hand en prioriteringsordning, det utesluter ingenting alls. Och vi har idag redan pratat kretslopp och vi har alla varit överens om att det är en väldigt bra formulerad sak. Det har inte exakt med det här att göra, men det är den riktning vi strävar efter. Att säga som Ola Wigg sa, att vår riktning ska vara att prioritera långsiktig hållbarhet är uppenbart. Det finns ingenting i det här tillägget som utesluter andra utfall än bara miljöhänsyn. Snarare är det här ett sätt att välja en riktning för framtiden som vi alla vanligtvis håller med om är nödvändig. För min personliga del så innebär det att jag ställer mig bakom naturligtvis det förslag till beslut som kommunstyrelsen har lämnat. Tack. Punkt. Tack, Tor. Eva Andersson var det. Därefter Sven-Erik Sjölund. Varsågod, Eva. Ja, jag tycker att det här är en väldigt underlig motion som Karina har lämnat. För det första så det verkar som att hon vill både äta kakan och ha den kvar. Här måste man bestämma sig. Ska det handla om miljöhänsyn och det här 2030 som Ola så väldigt bra beskriver det? Eller ska vi hålla på och vingla hit och dit, vingla fram och tillbaks? Ja, vi kan göra si, vi kan göra så. Vet ni hur mycket ål, yngel som förstörs i de här små fjuttiga kraftverken, till exempel i Vate? Och enskilda företagare som kör verksamhet i vatten. Ja, vad gäller Vade, då är det miljöskadligt. Det är alltså ett sabotage mot naturen och mot den fisk som vill vandra upp. Och de här omlöpen tror jag inte ett dugg på. Och jag säger tack, Ola, för en bra redovisning. Och jag yrkar avslag på den här fjantiga, löjliga motionen. Tack. Då var det Sven-Erik Sjölund. Varsågod. Ja, all energiproduktion innebär miljökonsekvenser. All energiproduktion innebär viss miljöpåverkan. Det kan ingen diskutera mot. Oavsett om det är vindkraft, vattenkraft, kol, olja, ved. Eller vad det är. Och man måste ju ibland väga samhällsnyttan emot miljön också faktiskt. Det är bara så. Den största miljöpåverkan när det gäller vattenkraft då. Det är ju de här jättestora vattenkraftsverken vi har uppe i Norrland.
Men de har ju fått lägre krav än de mindre vattenkraftverken faktiskt. Genom att man har gjort den bedömningen att det är samhällsnyttigt. Och miljöåterställning, säger Kent, och ska gå före. Ja, men vad då? Miljöåterställning, det är ju som Karina säger, hur lång tid tillbaka då? Ska vi ha några odlade åkrar eller inte? Jag vet, det finns ju krafter naturligtvis som vill att vi ska upphöra med den verksamheten då. För det är ju artificiellt. Mycket av den åkermark var artificiell. Så är det. Och det finns ju de som vill rewilda, så att säga. Nu är inte det med det här att göra. Men. Och sen, det här hänger ju ihop ändå med det här projektet, fiskeprojektet. Man måste ju kunna blanda ihop de här två sakerna, för det hänger ju ihop. Det går inte att diskutera liksom, det här var för sig. Och så säger man att det innebär inte att möjligheten att driva verksamhet i vattendrag omöjliggörs. Och vilka verksamheter kan man bedriva i vattendrag som inte har någon miljöpåverkan? Vilka verksamheter, Ola, kan vi bedriva i våra vattendrag? Mer än fiske naturligtvis då. Och det finns... I den här planen vi har antagit så finns det 1250 vandringshinder i Nordlandsstig. I 150 vattendrag. Och av dem är 400 artificiell, påstår man. Och de andra vandringshinderna då? Vad är det med dem då? Jag menar, det här är som jag sa i mitt inledningsanförande. Det här håller på att fullständigt spåra ur alltså. Både ekonomiskt, det är ju som Stefan var inne på, i beslutsunderlaget så står det i dagsläget ingen ekonomisk påverkan. Det här har ju haft jättestor ekonomisk påverkan. Och vi har lagt ner miljoner på det här projektet hittills. Och på de här dammrivningarna framför allt. Genom att vi köpte med vattenkraftverken. Och vad ska vi göra med dem då? Och så säger Ola att du gjorde ett uttalande 7/7/2019. Att vi har köpt de här två verkena. Därför att vi ska kunna riva dem. Och att det blir extremt dyrt med omlöp. Så det var uteslutet att göra omlöp. För det skulle bli extremt dyrt. Ja, gäller det fortfarande eller? Jag vill veta. Ja, så det måste alltså, det här måste upp på bordet för en diskussion, hela det här projektet. Och det hade ju en genomgång i våras, eller 2020, ja tidigt 2020, på Bergsjögården. Det var representanter både från älvräddarna och vattenkraft eller verksamhet och så vidare. Och då skulle vi få ett förslag. Att det här skulle tas nu i vår 2021 blir det då. Så det ska upp till beslut för mäktige. Hur vi ska göra med det projektet. Och det hoppas jag att det ligger kvar. Det var Hans Åker som sa det då. Och sen det sista då. Det jag läste i tidningen. Det får jag Hans Åker tycka vad han vill. Men nu handlar inte det här längre om fisketurismen, påstod sig. Utan det var förhållandena för våra yrkesfiskare i Bottenhavet. Därför att gäddbeståndet minskar i Bottenhavet på grund av de här dammarna. Det har ni väl läst tidningen. Och då är man ju fullständigt ute och cyklar alltså. Jag tror yrkesfiskarna i Bottenhavet eller här ute i kusten har något större problem. De än att gäddbeståndet minskar. När det inte finns torsk eller strömming. Och det påverkas väl i alla fall inte av de här dammarna. Det är så mycket... ja, vad var det Ola brukar säga? Ja, jag kommer inte ihåg vad han sa. Hittepå var det Ola sa.
hittepå i den här frågan. Det var så mycket hittepå. Ja, och det är det verkligen. Jag stannar där och yrkar fortfarande bifall till motionen. Tack. Då är det Tor Tolander och därefter Carina Olsson. Ber om ursäkt, jag måste ha missat att ta ner min hand. Jaha, okej. Okay. Då tar vi bort dig nu. Då är det Carina Olsson. Tack så mycket, fru ordförande. Jag har faktiskt en replik. Den dagen du, Eva Andersson, ska recensera mina motioner, då hör jag om mig. Och tills dess så tycker jag att du ska vårda ditt språk. Tack så mycket. Då är det Stefan Berg, varsågod. Och därefter Lasse Gradin. Stefan Berg. Ja, god kväll. Kul att alla håller sig vakna i alla fall. Ja, det är inte så sent. Jag ska hålla mig lite kort den här gången. Däremot vill jag ge uttryck för att jag tycker att det är lite tråkigt, känner jag. Både här i våran chatt och eventuellt från de som har varit och är och alltid kommer vara drivande i det här. För jag struntar högaktningsfullt i att ni anser att folk går utanför. För att ni väljer alltid att försöka göra det så att det verkar vara något helt annat än vad det är. Och jag tänker inte köpa den bollen längre heller. Det är helt osannolikt att sitta och hålla på som ni gör. Och sitta som folkvalda och fatta de här besluten med det här vaga underlaget. Och med de här förklaringsmodellerna som ni får hela tiden. Det är pinsamt, på riktigt. Det är totalt pinsamt att ni varken kan eller vill redovisa någonting om kostnader. Jag har hört det någon av er på något vis som kan hänvisa någonting. Jag har gått igenom samtliga avdelningar i våran kommun, ska jag tala om. Varenda liten som har en egen förvaltning, vad de har för budget, vad de har för tilldelad ram, på vilken enhetsnivå de kan redovisa för sina kostnader, vad respektive enhet, om det finns 12 enheter under en, vad de kan redovisa, hur de kan detaljredovisa varenda kostnad. Här sitter vi och pratar om pengar som är allt från 2,5 upp till 8 miljoner kronor. Och ingen av er vet vart pengarna är, vad det är som har kostat eller vad ni ens har fått in. Alltså det är anmärkningsvärt. Ska ni godkänna årsredovisningen sen allihopa också? Ska vi skriva en liten notering? 5,2 miljoner, vi vet inte vad vi gjorde med dem. Eller finns de inte med i årsredovisningen? Då lär de ju vara kontoförda någonstans. Fram med siffrorna. På riktigt. Jag börjar bli sjukt trött på det här. Vi har vettigare saker att engagera oss i. Och vettigare saker som vi borde göra. Och det enda man får alltid är att diskussionen blir lång. Vi går utanför ramarna. Vi diskuterar bara motioner. Jag ska inte recensera Carinas motion. Jag säger till alla att ni borde titta att motionen är ett tillägg. Där tillägget hänvisas till vandringsfria fiskvägar som ett fullmäktige beslut som verkar få kosta vad det vill och drivas igenom precis hur man önskar utan att någon av er säger emot. Det enda man nästan gör är att man nästan får någon gång ett medhåll fast det saknas en eller två för att vi ska vinna gehör. Och resten, och det är väl partipolitik förmodligen, de är i alla fall så pass duktiga så att de väljer att avstå. Och det borde fler av er göra då, för det här tar med tusan pinsamt snart. Jag vet inte hur jag ska få er förstå det. Det är under all kritik. Jag vet inte ens om det är värt att stå fast i min återremiss. Men annars så borde ni bifalla motionen allihopa. Så får ni strunta i vad ni har annars. Det blir så sjukt irriterande. Ursäkta mig då alltså. Men ibland undrar man vad det är. Ja, vi tar det lite lugnt nu. Jag vet att många av er tycker att det är bara tillägget vi ska diskutera, men jag förstår ju att man lägger in olika värderingar i det här tillägget och i motionen också. Så därför så har jag låtit det flyta och jag tänker jag fortsätta att göra. För nu har jag ytterligare 5 stycken på talarlistan. Någon gång så kanske vi sätter streck. Jag har 3 olika förslag. Jag har bifall, avslag och återremiss. Det är ni säkert medvetna om. Nu ska jag lämna ordet till Lasse Gradin och därefter Eva Andersson. Varsågod Lasse. Sådär, hör ni mig? Ja. Jag tycker precis som Kent, Ola, så här, det här handlar ju egentligen inte om hela fiskeprojektet. Det handlar om den här motionen och det är ju det vi ska ta beslut om. Sen tycker jag, Sjölund, att du är helt ute och cyklar.
den här vattenkraften som vi har i våran kommun, det tillhör de 1700 små vattenkraftverken som alltså producerar 2,6% av vattenkraften. De 10 största vattenkraftverken som står över 10 megawatt. Det är inte många, men de står för 94% av vattenkraften. Så miljönyttan i de här små vattenkraften, den kanske man kan diskutera. Sen att det här tillägget ska ju självklart vara kvar. Och det säger ju ingenting emot att vi inte kan samsas om vattnet. Det behöver ju inte vara så att det ska vara endera eller nondera. Det måste ju kunna finnas saker som vi kan hjälpas åt med. Så jag tycker, jag tycker att vi det här, och sen har det ju liksom ballat ur, vi blir arga, vi skriker och vi donar. Men det här handlar ju bara om en grej. Sen kan vi diskutera de andra sakerna. Men självklart ska man ju ta hänsyn till miljön. Och det behöver ju inte innebära att vi ställer, att vi måste säga ja eller nej till dammar, kraftverk. Utan det här, jag yrkar, jag tycker i alla fall att den här motionen ska avslås. Då säger vi tack till Lasse och lämnar ordet till Eva Andersson. Varsågod, Eva. Ja, Lasse. Toppenbra uttalande. Och den här löjliga motionen att skriva att man att det ska vara att man inte ska riva ut fullt fungerande vattenkraftverk. Ja, men då säger jag det är inte fullt fungerande för att det ger ingen kraft att tala om och tro att detta skulle gynna våran kommun. Det är så löjligt. Nu lever vi i en ny tid, vi har nya tekniker, det finns nya vägar att till exempel kärnkraft och så vidare om man vill ha det. Och att hålla på och hänga kvar vid gamla 1700-tals kraftverk och säga att det här är bra för våran kommun. Det är ju löjligt. Och dessutom så tar jag mig friheten att tycka vad jag vill om en motion. Tack. Då är det Ola Wigg och därefter Stig Eng. Varsågod Ola. Ja. Sven-Erik nämnde någonting tidigare att det var historiskt viktigt med vattenkraften och det är och alltså hela det här systemet som använt i vattnet, om det så är timring, flottning eller vattenkraft, är otroligt intressant och är någonting som bör bevaras för eftervärlden. Där tycker jag att det finns alla möjligheter att göra projekt i det. Det tror jag också är något, finns intresse av att titta på. Men om man då bara ska säga att ja, men vattenkraften har haft så stor betydelse i samhället, ja men det har det. Det har ju flottningen också. Men jag är inte så säker på att vi ska börja på flotta all timmer bara för att den har varit viktig en gång i tiden. Sen är det ju trots allt med alla de här delarna. När det är en vattenverksamhet, då är det väldigt känsligt och då måste man söka tillstånd. Det är för att det räknas som en miljöfarlig verksamhet. Det har ingenting med tyckande att göra. Det är för att det påverkar vattenmiljön. Så därför har det väldigt stor betydelse vad man gör. Då måste man väga samhällsnyttan. Och tittar man rent krasst på det här så, som Lasse Gradin nämnde, de här småskaliga vattenkraften. De har ingen som helst nytta, samhällsnytta. Det spelar ingen roll vad man tycker, men så, det är ett faktum. Det är därför som man har gått ihop i den här vattenkraftens fonden här. Där man ska se till att kunna göra åtgärder i de här småskaliga. Man får söka pengar för att riva ut eller göra omlöp. Men för att säkra den här biologiska mångfalden. Fria vandringsvägar. Det är ingenting som Nordanstig har hittat på att det här ska göras, utan det här görs i princip i alla kommuner, åtminstone i Hälsingland, det görs det. Vi är väl nästan de som lägger minst resurser på det här, skulle jag tippa. Men det,
det är väldigt, väldigt mycket åsikter om. Och det får man ju ha förståelse för. Så kan det vara. Men fortfarande, man måste väga samhällsnyttan. Det är det allting handlar om. Och jag vet inte om någon tror att jag struntar i vad saker och ting kostar. Och då, så är det inte, utan är det någonting jag tittar på så är kostnader. Och jag tycker att oavsett vilka åtgärder som ska göras så måste man alltid titta på kostnader. Och jag delar Stefans irritation på redovisning. Någonting som var efterfrågat ganska länge. Nu är det tyvärr så att det här är inte jätteprioriterat. Det finns många andra uppgifter som i dagsläget är och har varit högre prioriterat. Det går inte att lägga så mycket resurser på allt det här. Men jag kommer fortsatt att kräva att det tas fram de här uppgifterna. Vi ska få någon slags projektplan eller vad vi kallat för. Så det ska vara, och jag kommer ju även jag vilja se på kostnader och se till att vi får mest pang för pengarna, så att säga. Och där samhällsnytta måste vägas. Och dagsläge och i framtid så kommer inte de här småskaliga vattenkraften, oavsett vad man tycker, kommer inte de ha någon samhällsnytta. De ger för lite effekt i förhållande till den skada de gör. Tack. Tack Ola, då är det Stig Eng. Varsågod, därefter Carina Olsson. Stig Eng. Ja, tack ordförande. Ja, det har varit en väldigt yvig diskussion där, men jag vill ändå till vår miljöfiskeprojekts försvar nämna en del saker som inte har kommit på bordet där egentligen. Det här projektet, dammarna och Gnarpsån, är ju en sak där som ingår i det här, i den här projektgruppens arbete. Men det är ju så mycket, mycket mera. Alltså, vi jobbar ju varje år med att ta bort många hinder, och många av de här hindren är ju hinder som är i vägtrummor till exempel, där man istället för att man har runda trummor lägger valvtrummor, valvbågar. Jag tror vi gör 10-15 sådana där varje år för att fisken ska kunna vandra vidare. Alltså, det är väldigt små vattendrag, det är små bäckar, små vattendrag. Norr om, väster om Bergsjö, ovanför Bergsjöverken, där gjorde vi en överfallsdamm för, ja, den blev klar i år, när den påbörjades förra året. Ett väldigt lyckat projekt måste jag säga. Där man fick bort ett problem också med en bro, där det var en damm som höll på att ta med allt som fanns emellanåt där. Nu har vi en väldigt fin överfallsdamm där som fungerar till både befolkningen så till allas belåtenhet. Fick vattenspägeln kvar. Och jag är inte säkert att det är dammrivning kanske som blir slutkontentan i Gnarpsån heller, utan det kan bli en överfallshistoria där i en viss omfattning. Men man kan inte prata om att bygga både vattenkraft och någon fiskvandringsväg, som man säger, omlöp i ett sånt litet vattendrag, för det finns inte vatten till båda delarna. Så är det bara. Så där ska vi titta på en bra lösning. Och sen jobbar vi också med att försöka ta fram olika sorts smolt och yngel och liknande och sätta ut för att få ett rikare fiske i våra vattendrag. Så att det är många faktorer som finns runt det här projektet. Så att jag ser ju att det finns alla möjligheter här. Det är bara det att jag tror vi måste sansa oss lite grann. När det gäller den här ekonomiska redovisningen, visst ska vi ta fram en sån. Det finns så många faktorer här som är med och spelar. Alltså man söker ju pengar i olika delar under de här åren, va, som kommer in i olika sorts projektmedel. Så, men det ska man naturligtvis ta fram en bild. Jag har en ganska klar bild om vad det kostar att köpa de här kraftverken i Gnarp. Däremot har jag ingen riktigt klar bild på vad den här sista hösten har inneburit när det gäller de här åtgärderna vi har fått vidtaget utifrån den här konsultrapporten som inte stämde på något sätt. Då, så att säga. Men jag håller fortfarande bifall till kommunstyrelsens förslag och att vi ska komma med en ekonomisk redovisning. Tack! Tack Stig! Du var den sista än så länge på talarlistan. Jag har ingen mer anmäld.
Därför frågar jag om Sven-Erik Sjölund begär ordet nu. Är det så, Sven-Erik? Ja, bara lite kort. Ja, varsågod. Vill ändå bemöta Gradin för första då. Det procentsatsen du säger, det stämmer inte. Det finns 2100 vattenkraftverk i Sverige och 1900 av dem betecknas som mindre. Och de ger mellan 5-10%. Och fördelen med de här framförallt, det är att de är i södra Sverige. Det var stort behov av energi. Så vi slipper överförings... Ja, nu vet jag. Ja, det. Sen till Eva Andersson. Som säger att det är en löjlig motion. Att det är 1700-tals teknologi eller vad hon nämnde någonting om. I de här vattenkraftverken. Då är hon ju... Ja, de måste bygga på okunskap. Synd att okunskap ska förstyra det här. Fanns inga vattenkraft eller elproducerande kraftverk i Sverige på 1700-talet. Däremot fanns det sågverk och kvarnar och så vidare. Och jag menar att de här har också kulturhistoriska värden. En del av de här dammarna. Helt klart är det så. Och har ni gjort någon konsekvensbeskrivning på miljön när man river de här? Vad det får för miljökonsekvenser uppströms i de biotoper som finns där. Som har funnits i hundratals år då. För det var ju dammar även innan det blev vattenkraft. Det har byggts upp biotoper, ekologiska system som är anpassade till det. Och vad händer när man tömmer de här våtmarkerna uppströms? Bäverdammar ska ju ha en väldigt positiv effekt på miljön, sägs det. Men det kan vara negativ påverkan tydligen, enligt ett sätt att se. Och det är så typiskt och vanliga att det är de mindre näringsidkarna som ska stryka på foten. Då, för till förmån för de här Vattenfall och de här Eon och de här som har de här jätteanläggningarna uppe i Luleälv och så vidare. Jag tycker det är en katastrof för dem. Om de tvingas, den här processen vi hade i Vade till exempel. Den prövas ju redan utifrån miljöaspekterna. Trots att Eva Andersson Större säger att det är en miljökatastrof med den här vatten- eller kraftverket i Vade. De fick en godkänt ur miljösynpunkt och fortsätta verksamheten. Men att försöka få till naturligtvis något omlöst eller vad det var de skulle fixa. Ja, jag stannar där för idag. Hoppas att ni får diskutera er flera dagar. Då är det så att jag har två personer på talarlistan. Det är Kent Hammarström och det är Lasse Gradin. Sen kommer jag lämna ordet till Ola Wigg om han vill ha det sista ordet. Stig Eng, begär du ordet här? Har du glömt ta ner handen? Nej, jag ska plocka ner handen bara. Okej. Okay. Tack. Får inte ner han. Ja, så. Ja, han var trög. Nu är det så att jag har fått en av ledamöterna har begärt streck i debatten. Och jag har som sagt två på talarlistan, men jag ställer frågan till fullmäktige. Är det någon som har någonting emot att vi efter de två sätter streck i den här debatten? Nej. Då ser jag att fullmäktige har beslutat att vi säger streck. Och då säger jag till Kent Hammarström och Lasse Gradin att ni får inte komma med några nyheter nu, för då kan ingen svara. Och så ber jag Ola ta sista ordet. Varsågod, Kent först. Tack ordförande. Ja, nej, jag tänkte bara, jag kan ju hålla med Sven-Erik för en gångs skull då, fast vi brukar tycka olika den här saken. Dels så kan de ju ha en viss nytta av de här jättesmå kraftverken om de finns i södra Sverige. Men däremot så tycker jag inte att Nordanstig i geografin ligger i södra Sverige. Så jag vet inte om de tillför så mycket till kraftbalanssystemet hos oss eller det. Sen kan jag också hålla med Anna säger att det har blivit en viss biotop där de här dammanläggningarna är. Som då har funnits i flera hundra år plötsligt nu då. Alltså de har ju funnits ganska länge i alla fall. För det blir det ganska fort och det blir en anpassning till den miljö som finns och den miljö som man skapar. Men det är inte den typen av miljö.
som det är brist på. Det är inte det som det handlar om när man pratar om biologisk mångfald. För då pratar man om en miljö som normalt finns i strömmande vattendrag. Där det finns en transport hela vägen ut i havet. Och där det faktiskt är en brist på rovfisk i havet som gör att spiggpopulationen totalt skjuter i höjden. Så att de tillför nytta där också. Det var bara det jag tänkte kommentera. Tack. Tack Kent. Då säger jag varsågod till Lasse Gradin. Precis. Kent sa, jag ska hålla mig kort. Det var Kent sa ju det jag tänkte säga. Men jag reflekterar lite grann där, Sjölund, att det stämmer det med 1900 kraftverk. Men om du tar de 1700 minsta så står de för 2,6% av vattenkraften. Alltså, så är det. Det var bara det jag ville reflektera på. Okej. Tack för det. Då frågar jag om Ola vill ha ordet. Ja. Varsågod. Jag tycker att det vore bra om vi kan avgöra det här nu. Bifall eller avslag på den här motionen. Det vore bäst att få bort den frågan. Och sen vill man göra en ny motion eller på något vis ändra inriktningsbeslutet så är det en bättre väg att gå. Man ska inte tro att förändra den här tillägget gör någon skillnad i det fallet. För då är man nog ute och cyklar. Men det vore bra att få ett avgörande tycker jag. Vi behöver komma vidare. Sen skulle jag gärna ha ett forum där vi diskuterar hela det här projektet. Som en egen punkt där. Men nu är det trots allt den här motionen som ska diskuteras. Och har diskuterats. Men lika som vi hade en tillfälle på fullmäktige förr med informationen. Så ska vi försöka ha någon återkoppling där och diskutera hela det här. Och det är där man kan ta den debatten. Tack. Tack. Då säger jag tack för en intensiv debatt. Och sen konstaterar jag att det är flera som har instämt i förslaget till återremiss. Så jag kommer inte att kunna fråga bara Stefan Berg om hans återremissyrkande ligger fast. Det förutsätter jag att det gör, eller hur Stefan? Ja, det är korrekt uppfattat. Det är riktigt uppfattat. Okej, okay. Då ska jag justera förslagen. Då är det så att vi har ett förslag ifrån kommunstyrelsen med avslag till motionen. Och vi har ett förslag ifrån Karina Olsson med flera som bifaller motionen. Och dessutom har vi ett återremissyrkande. Är det rätt uppfattat? Ja. Svar ja. Då kommer jag att börja med att vi ska fatta beslut om frågan ska återremitteras eller om frågan ska avgöras idag. Om frågan ska det vinner fullmäktiges gehör att frågan ska avgöras idag, då kommer jag att ställa avslag emot bifall. Kan vi göra så? Ja. Ja. Då kommer jag att använda samma system som vi har gjort tidigare när vi har flera förslag. Och då föreslår jag att de som biträder kommunstyrelsen att frågan ska avgöras idag säger ja. De som anser att frågan ska återremitteras säger nej. Har alla uppfattat? Ja. Bra. Ja. Då sätter vi igång, Eva. Och då vill jag börja med att säga att Sandra Bjelkelöv har lämnat sammanträdet och är inte längre närvarande. Tor Tolander? Ja. Lars Hed? Nej. Daniel Arenholm? Nej. Mikael Wallin? Ja. Lisa Bergman Östman? Ja. Stig Eng? Ja, då är jag osäker. Kommunstyrelsen är jag, va? Ja. Nej, nej. Avgöras idag är ja och återremiss är nej. Ja, ja. Karina Olsson? Ja. Va?
Edvin Östlundqvist. Ja. Lasse Gradin. Ja. Peter Åström. Ja. Viktor Barebe. Ja. Patrik Jonsson. Ja. Kent Hammarström. Ja. Ola Wigg. Ja. Anette Nybom. Ja. Erik Eriksson Noy. Avstår. Sigbritt Persson. Ja. Magnus Willing. Nej. Sven-Erik Sjölund. Micken Sven-Erik. Sven-Erik Sjölund. Nej, jag glömde lyckan. Nej. Oskar Lundin. Oskar Lundin. Ja. Daniel Gunst. Ja. Nej. Petra Modé. Ja. Petter Byqvist. Ja. Göran Tybäck. För mycket. Ja. Förlåt. Ja, nu. Ja, den hoppar av. Jag vet inte varför, men ja är mitt svar. Mm. Eva Andersson. Ja. Stefan Berg. Nej. Karin Baldin. Ja. Tjugo ja, sex nej och en avstår. Korrekt så, korrekt så. Ja, mig också. Då har fullmäktige beslutat att frågan ska avgöras idag. Med röstsiffrorna 20 för ja och 6 för nej. Då har vi att ta ställning för mellan kommunstyrelsens förslag och bifallsyrkandet till motionen. Och då gör vi processen på samma sätt. Kommunstyrelsens avslag heter ja. Motionens bifall, Carina Olssons bifall, heter nej. Är det rätt uppfattat? Ja. Alla klarar vi det? Bra, då sätter vi igång. Varsågod Eva. Tor Tolander. Ja. Lars Hed. Avstår. Daniel Arenholm. Ja. Mikael Wallin. Ja. Lisa Bergman Östman. Nej. Stig Eng. Ja. Carina Olsson. Nej. Edvin Östlundqvist. Nej. Lasse Gradin. Ja. Peter Åström. Nej. Viktor Barebe. Ja. Patrik Jonsson. Ja. Kent Hammarström. Ja. Ola Wigg. Ja. Anette Nybom. Ja. Erik Eriksson Noy. Jag hörde inte Erik Eriksson, oj. Jag avstår. Avstår. Sigbritt Persson. Ja. Magnus Willing. Avstår. Sven-Erik Sjölund. Nej. Oskar Lundin. Ja.
Daniel Gunst. Avstår. Petra Modé. Ja. Petter Bykvist. Ja. Göran Tybeck. Nej. Eva Andersson. Ja. Stefan Berg. Nej. Karin Valdin. Ja. Alla fått röstat. Tack, då väntar vi på röstsiffrorna ifrån justeringspersonerna. –16 ja, 7 nej och 4 avstår. –Samma lika här. –Ja, samma för mig också. –Bra. Då har fullmäktige beslutat enligt kommunstyrelsens förslag med 16 röster emot 7 för motionen och 4 har avstått. Då säger vi tack till varandra utan några höjder. –Räckte upp handen och vill reservera. Sven-Erik vill reservera sig, det noterar vi. Det reserverar man också. Reserverar mig gärna också. Carina och Stefan Berg vill också reservera sig. Peter Åström också. Peter Åström också. Är du med? Okej. Ja, då har vi noterat reservationerna. Och då frågar jag om vi kan gå vidare till punkt nummer 11 på vår dagordning. Ja. Det kan vi göra. Då är vi klara med motioner och då kan vi säga att vi har en avsägelse från politiskt uppdrag och det är ersättare i fullmäktige och det är Walter Löv. Och vi har att fatta beslut om att godkänna hans avsägelse och att skicka iväg frågan till Länsstyrelsen för ny räkning. Kan vi göra så? Ja. Ja. Så, ja. Ja. Är det någon som vill lämna en motion? Jag har inte fått någon nu. Icke så. Då har vi klarat av våra 12 punkter på dagordningen. Klockan är 9:30. Och jag vill avsluta med att önska er en riktigt, riktigt god jul. Och ett gott nytt år. Och att vi tillsammans kan komma över så vi slipper sitta så här. Vi vill se varandra i ögonen och känna på varandra hädanefter. Men förmodligen inte kanske i februari. Det får vi se. Men hörni, ha det så jättebra. Slut för idag. Tack. Jag skulle vilja säga en sak, Karin. Jaha. Jag skulle vilja tacka dig och Eva Engström för att ni har gjort det här jättebra. Genomfört allt det här bra. Tack för det. Och särskilt Eva faktiskt, för hon är jättebra, hjälper till så fort man har problem. Och även du då som har skött den här kvällen väldigt bra tycker jag. Tack så mycket. Tack.